Want to speak real Swedish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at SwedishPod101.com. Welcome to SwedishPod101.com's Svenska på 3 minuter, the fastest, easiest and most fun way to learn Swedish. Hey, jag heter Elin. Trevligt att träffas. Hi, I'm Elin. Nice to meet you. In this series, we're going to learn basic Swedish expressions. It's super easy and it only takes 3 minutes. In this lesson, you're going to learn how to introduce yourself in Swedish. There are only 2 sentences you need. Hey, jag heter Elin. Trevligt att träffas. Hi, I'm Elin. Nice to meet you. Hey, jag heter Elin. Trevligt att träffas. Start by saying, hej, jag heter. Then say your name. Hej, jag heter Elin. Finally say, trevligt att träffas. Hej, jag heter Elin. Trevligt att träffas. And now let's see the same sentence in a different format. Hallå, Elin. Trevligt att träffas. Hello, Elin. Nice to meet you. Hallå, Elin. Trevligt att träffas. So, what a change from the previous introduction. Let's take a close look at this together. Hey has been substituted with an alternative greeting, hallå, Swedish for hello. Jag heter Elin has been shortened to just Elin. In this sentence, it's implied that I am introducing myself as Elin. In a formal setting, you would say your full name. One more time. One way to introduce yourself in Swedish is, hej, jag heter Elin. Trevligt att träffas. An alternative way to introduce yourself is, hallå, Elin. Trevligt att träffas. Now it's time for Elin's insights. When you introduce yourself, it's a good habit to shake hands in Sweden. It's more common to use, hej, jag heter Elin. Trevligt att träffas. When you introduce yourself once, in front of a group of people or one single person. If you greet several people individually, you use the short phrase hej, Elin, trevligt att träffas. In the last lesson, we learned how to introduce ourselves in Swedish. In this lesson, we're going to learn how to use good manners as we thank people. Är ni redo? Are you ready? Så låt oss börja! So let's start! There are several ways to thank someone, so let's start with the easiest. It's just one word. Tack. Tack. Tack means thank you. When saying thank you very much, you just need to add så mycket at the end. Tack så mycket. Tack så mycket. Så mycket literally means so much. So tack så mycket, it's like saying thank you so much. During the last lesson, we didn't mention anything about formality in speech in Swedish. However, there are some subtle differences in how you will be perceived by others. Tack is a casual way to thank someone. Tack så mycket expresses more gratitude and is thus more formal. A longer and more formal phrase which expresses a lot of gratitude will be tack så mycket, jättesnällt. Tack så mycket, jättesnällt. Jättesnällt means really kind. It is very common to put jätte in front of adjectives to amplify their meaning. But how do you respond to these thanks? It's easy. There are basically 2 different ways to do it. The first is varsågod. Varsågod. Varsågod means you are welcome. You use this expression after someone has thanked you for a favor or for something given to them. The other way to say you are welcome is the expression ingen fara. Ingen fara. Literally, this phrase means no problem or it's okay, and it's used when someone has thanked you for your help or for a favor. So, when someone says tack to you, you can simply reply with varsågod or ingen fara, depending on what they thanked you for. Now it's time for Elin's insights. If you're not sure about whether to use tack or tack så mycket, keeping it simple is always your safest bet. You don't have to worry about formal or informal situations. Tack can be used with just about anyone, anywhere and at any time. In the last lesson, we learned how to be grateful to people by saying tack.
In this lesson, we learn some of the most common greetings used in Sweden. Är ni redo? Are you ready? Så låt oss börja. So let's start. The most commonly used informal greeting is hey. Hey. Hey means hi. We use it when we meet people. We can use this greeting with anyone. Yet, it isn't the only way to greet someone. We also have hallå. Hallå. Which means hello. And more time-specific greetings like god dag. God dag. Literally, god dag means good day. As a rule of thumb, we can use god dag only during the daytime, from morning until evening. During the evening, we say god kväll. God kväll. Kväll is Swedish for evening. So god kväll means good evening. Finally, in the morning, we say god morgon. God morgon. This means good morning. However, instead of god dag and god kväll, it's much more common to just use hej. God morgon, on the other hand, is still the most common phrase to use in the morning. When saying goodbye, we say hej då. Hej då. When parting for a long time, we often add ha det bra. Ha det bra, which means be well. Finally, in Swedish, we have an expression meaning see you soon that can be considered both formal and informal. Vi ses. Vi ses. Now you can greet people in many different ways in Swedish. Let's review them all again. When meeting friends or someone we don't know, hey. There also is hallå. In the morning, god morgon. During the day, god dag. And in the evening, god kväll. When leaving, we say hej då. When leaving, but want to imply see you soon, vi ses. To which we sometimes add ha det bra or be well. It's easy, isn't it? Now it's time for Elin's insights. In formal situations, Swedish people commonly greet each other by shaking hands. However, if we meet someone we are very friendly with, we hug. Swedish people are generally shy and might not take the initiative to hug. But don't be afraid to do it. It's always appreciated. In the last lesson, we learned the most common forms of greetings in Swedish. Do you remember them? In this lesson, we're going to learn a very useful phrase. Do you speak English? If you find yourself in a situation where you need assistance in English, this phrase can be a lifesaver. And because you're asking it in Swedish, you can be sure that everyone will understand what you're saying, even if their answer is no. Here's the most common way to say it. Talar du engelska? Talar du engelska? Swedish is a pretty straightforward language. We conjugate verbs based on time, which means we have past, present and infinitive. The question, talar du engelska, translates as, are you speaking English? As in English, speaking is the present tense, talar. The second word in the sentence, du, simply means you. And you probably recognize engelska to be English. Talar du engelska? Like in English, there are a whole bunch of ways to ask this question. Let's see another one. It literally means, do you know English? Kan du tala engelska? Kan du tala engelska? When asking this question to someone you don't know, begin by saying ursäkta mig or excuse me. Ursäkta mig, kan du tala engelska? Ursäkta mig, kan du tala engelska? As you might have noticed, the verb tala is slightly different than talar. Remember, the verb changes depending on the time it is in. We are now talking about the infinitive since it is coupled with kan, which means can. The responses you will receive could be one of these three. Ja, yes. Ja. Lite, a little. Lite. Nej, jag talar inte engelska. No, I don't speak English. Nej. Jag talar inte engelska. Since this last one is a negative statement, we need to put inte after the verb talar. Inte means not. Jag talar inte engelska literally translates into I speak not English. Now it's time for Elin's insights.
For those of you who are not just English speakers, you can obviously use this question with any language you need. Swedish people study other European languages at school, so maybe you will get lucky. Just substitute engelska with italienska for Italian, franska for French, spanska for Spanish, tyska for German. In this lesson, we mentioned the expression ursäkta mig. But did you know that this could also be used as an apology? In the next lesson, we will learn this and other ways to apologize in Swedish. I'll see you in our next Svenska på 3 minuter lesson. På återseende! Want to get cheat sheets, audiobooks, lessons, apps, and much more every month for free? Just click the link in the description to get your free language gifts of the month. Jag heter Elin. Hi everybody, I'm Elin. Welcome to SwedishPod101.com's Svenska på 3 minuter, the fastest, easiest and most fun way to learn Swedish. In the last lesson, we learned the phrase ursäkta mig, kan du tala engelska? Excuse me, do you speak English? We mentioned the word ursäkta mig, which means excuse me in Swedish. In this lesson, we're going to learn how to use ursäkta mig in other words, when apologizing in Swedish. We use ursäkta mig in formal situations, such as when we are ordering something in bars or restaurants. For example, ursäkta mig, en kaffe tack. Excuse me, a coffee please. We can also use it when asking a question. Ursäkta mig, var är toaletten? Excuse me, where is the toilet? The common way to say excuse me is ursäkta mig. Ursäkta mig. Just like ursäkta mig, we can use förlåt when apologizing for an action. Förlåt means I'm sorry. Förlåt. You can also hear some Swedes say sorry, which is a loan word from English, and it's often used as a quick apology amongst friends. Both of these phrases can be used for either excuse me or I'm sorry. But if you really want to apologize for something, it might be better to use the word förlåt. The phrase förlåt, jag är jätteledsen för det, means I'm really sorry about that. This can be used in both formal and informal situations. Förlåt, jag är jätteledsen för det. First we have the familiar förlåt. Next we insert a Swedish pronoun for I, jag. Then är, which means am. Followed by ledsen, which means sad. Again, you can see the use of the word jätte in front of an adjective, just like in lesson 2. Finally, we have the phrase för det, meaning about that. Förlåt, jag är jätteledsen för det. Now it's time for Elin's insights. In Sweden, if you accidentally bump into someone, you might not get any response. But to be polite, we either say ursäkta mig or förlåt. You can also use these phrases when you want to say, sorry, can you repeat what you just said? In the last lesson, we learned some words used when apologizing in Swedish, including ursäkta and förlåt. In this lesson, we're going to learn numbers in Swedish. Yes, numbers, nummer, from 1 to 10. And you are going to learn them in only 3 minutes. 3 minuter. Are you ready? Let's start. 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10. Okay, now repeat after me. I say the numbers and give you time to repeat each one. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
Great job! What is before ett? Do you know? It's noll, the number zero. Noll. You don't have any more excuses. Now you can give your friends your cell phone number in Swedish. Let's try together. We use the phrase mitt nummer är, which means my number is. Mitt nummer är. Mitt nummer är 22135874. Can you read it by yourself? Två, två, ett, tre, fem, åtta, sju, fyra. Perfect! Now it's time for Elin's insights. Sometimes in Swedish lunch restaurants, you get a number after ordering your food. When your food is ready, they will call your number. Nummer ett, nummer två, and so on. Learn your numbers well so you can be ready. In the last lesson, we learned the numbers from 1 to 10. Have you forgotten? Here I tell you again. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And now let's continue from 11. 11. 11. 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18. 19, 19, and finally we have 20, 20. Okay, now repeat after me. I say the numbers and give you time to repeat each one. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. These numbers may seem harder to remember, but you really just have to remember that from 13 and up to 19, you just put ton at the end. The number in front is simply 3 to 9, or a slight variation of it. 11, 12 and 20 needs to be memorized since they don't follow any formula. Let's now stop at 20. Counting to 100 is super easy. Now I will give you the tens. 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90, 100, 100. While you have to memorize a few of these numbers, there are a couple of tricks that will make memorizing them very easy. Notice that all the numbers except 100 ends in T, and the number in front is simply 3 to 9 or a slight variation on it. For example, 30. 30. It's composed of 3 and T. 30. 80. 80. It's composed of 8, a variation of 8 and T. 80. As for 100, it sounds a lot like the English 100 and shouldn't be that hard to remember. The last thing to learn in this lesson is how to form compound numbers above 20. This is also super easy. Take the tens and simply add the numbers you learned in the previous lesson. Let's try it out.
How would you say 56 in Swedish? Let's take it step by step. 50 is 50, and then add 6. 6. 56. It's done. Isn't that easy? Let's make another number. For instance, 98. Take 90, 90, and add 8. 8. 98. Now it's time for Elin's insights. To count higher than 100 will be no problem at all. Just take the 100, 100, and add whatever compound number after that. For example, 135, 135, 135. After only 2 lessons, you are now able to count to 199 in Swedish. In the next lesson, we're going to put your number knowledge to use. Do you have all the skills you need to go shopping in Sweden? If not, I'll be waiting for you in our next Svenska på 3 minuter. Ses nästa gång! In the last lesson, we learned how to count in Swedish. I hope you spent some time practicing the numbers, because they will come in handy in this lesson. We're going to learn how to go shopping in Sweden. Before we go, you need to know how to say, how much is it? Hur mycket kostar det? Hur mycket kostar det? Are you ready to go shopping in Sweden? Let's go! When you see something you like and want to ask the shop clerk how much it costs, the first thing to say is, ursäkta. Do you remember what that means? That's right, excuse me. Ursäkta, hur mycket kostar den? Ursäkta, hur mycket kostar den? Now in Swedish, if you're asking about the price of an object, you put either den or det at the end of the sentence, depending on the object you are asking about. There is no rule for when to use den or det. You just have to learn word by word. However, don't worry. Swedes will understand perfectly even if you use the wrong one. Ursäkta, hur mycket kostar det? Ursäkta, hur mycket kostar det? Except for den and det, there is one more pronoun you can use. When pointing at pairs or a bundle of something, you change the pronoun to dem. Ursäkta, hur mycket kostar dem? Excuse me, how much do these cost? Ursäkta, hur mycket kostar dem? At this point, the shop clerk can answer by saying den kostar, det kostar, or det kostar. For example, den kostar 55 kronor. Det kostar 55 kronor. Or det kostar 55 kronor. Note that the word dom turned into det when put in front of the object. What number is 55? I'm not telling you. Okay, it's 55. It cost 55 kronor. Now it's time for Elin's insights. The pronoun you will use most often is det, because not only is it used to ask prices of objects, but also services, like getting a haircut. So get used to asking, hur mycket kostar det? Hur mycket kostar det? At this point, can you count kronor in Swedish? We're going to learn how to do this and much more in our next Svenska på 3 minuter lesson. Ses nästa gång! En kvinna frågar ett butiksbiträde på en bokaffär något. Vilken bok vill kvinnan titta på? Ursäkta mig, jag skulle vilja titta på en bok i den där hyllan. Vilken bok vill du ha? Den om bilar. Ett ögonblick. Den här? Ja, den är det. Varsågod. Vilken bok vill kvinnan titta på? En kvinna frågar ett butiksbiträde på en bokaffär något. Vilken bok vill kvinnan titta på? Ursäkta mig, jag skulle vilja titta på en bok i den där hyllan. Vilken bok vill du ha? Den om bilar. Ett ögonblick. Den här? Ja, den är det. Varsågod. En man och en kvinna tittar i en meny på en restaurang. Vad ska mannen beställa?
Vad ska du beställa? Pizzan ser god ut. Jag tror jag tar en sådan. Jag åt pizza igår, så... Okej, vad sägs om en hamburgare då? Låter bra. Jag tar en sådan. Vad ska mannen beställa? En man och en kvinna tittar i en meny på en restaurang. Vad ska mannen beställa? Vad ska du beställa? Pizzan ser god ut. Jag tror jag tar en sådan. Jag åt pizza igår, så... Okej, vad sägs om en hamburgare då? Låter bra. Jag tar en sådan. En man ringer en läkarmottagning. Vilken tid behöver han vara på läkarmottagningen? Hej, hur kan jag hjälpa till? Vilken tid stänger ni idag? Vi stänger 6, så var snäll och kom innan 5:30. Okej, tack. Vilken tid behöver han vara på läkarmottagningen? En man ringer en läkarmottagning. Vilken tid behöver han vara på läkarmottagningen? Hej, hur kan jag hjälpa till? Vilken tid stänger ni idag? Vi stänger 6, så var snäll och kom innan 5:30. Okej, tack. En pojke läser sin dagbok. Vad var det första som pojken gjorde idag? Vädret var underbart idag. Jag åkte och simmade på eftermiddagen i poolen. Och jag gick på bio på kvällen. Jag pluggade också hela morgonen. Idag var en bra dag. Vad var det första som pojken gjorde idag? En pojke läser sin dagbok. Vad var det första som pojken gjorde idag? Vädret var underbart idag. Jag åkte och simmade på eftermiddagen i poolen. Och jag gick på bio på kvällen. Jag pluggade också hela morgonen. Idag var en bra dag. En kvinna och en man tittar på ett fotografi. Vilket foto tittar de på? Det här är ett foto på det fotbollslag som din son spelar i, eller hur? Vem av dem är din son? Han. Åh, han är längst. Jajamensan, han är till och med längre än jag. Vilket foto tittar du på? En kvinna och en man tittar på ett fotografi. Vilket foto tittar du på? Det här är ett foto på det fotbollslag som din son spelar i, eller hur? Vem av dem är din son? Han. Åh, han är längst. Jajamensan, han är till och med längre än jag. En man och en kvinna pratar. När ska de se på film? Kan vi inte gå och se en film nästa lördag? Ja, det skulle vara roligt. Men jag har extra jobb på morgonen. Vilken tid slutar du jobba? Jag slutar 2. Då möts vi på kaféet 3 och ser filmen 4. Okej. När ska de se på film? En man och en kvinna pratar. När ska de se på film? Kan vi inte gå och se en film nästa lördag? Ja, det skulle vara roligt. Men jag har extra jobb på morgonen. Vilken tid slutar du jobba? Jag slutar 2. Då möts vi på kaféet 3 och ser filmen 4. Okej. En man pratar med ett affärsbiträde.
Vilken skjorta ska han köpa? Vilken skjorta tycker du är bättre? Den vita eller den blåa? Tja, jag tycker den blåa är bra. Den passar bra till din gråa jacka. Tycker du? Men den passar inte bra med min röda slips. Eller hur? Tja, jag håller med. Okej, då tar jag den vita, inte den blåa. Vilken skjorta ska han köpa? En man pratar med ett affärsbiträde. Vilken skjorta ska han köpa? Vilken skjorta tycker du är bättre? Den vita eller den blåa? Tja, jag tycker den blåa är bra. Den passar bra till din gråa jacka. Tycker du? Men den passar inte bra med min röda slips. Eller hur? Tja, jag håller med. Okej, då tar jag den vita, inte den blåa. En man är på en hamburgerrestaurang. Vilken meny ska han beställa? Ursäkta mig, kan jag få specialburgarmenyn? Ja, var vänlig, välj pommes frites eller sallad. Sallad, tack. Okej, var vänlig att välja en dricka. Coca-Cola, tack. Vilken meny ska han beställa? En man är på en hamburgerrestaurang. Vilken meny ska han beställa? Ursäkta mig, kan jag få specialburgarmenyn? Ja, var vänlig, välj pommes frites eller sallad. Sallad, tack. Okej. Var vänlig att välja en dricka. Coca-Cola, tack. En lärare bakar en tårta. Vad hade läraren i den? Idag ska vi göra en tårta. Först, blanda smör och socker. Sen, ha i 2 ägg och blanda väl. Ha i mjöl och blanda lätt. Sätt in den i ugnen och grädda den i 50 minuter. Sen är den klar. Vad hade läraren i den? En lärare bakar en tårta. Vad hade läraren i den? Idag ska vi göra en tårta. Först, blanda smör och socker. Sen, ha i 2 ägg och blanda väl. Ha i mjöl och blanda lätt. Sätt in den i ugnen och grädda den i 50 minuter. Sen är den klar. En man och en kvinna pratar. Vad ska du göra först? Vad vill du göra idag? Jag vill gå och se en film. Okej, jag vill titta på en baseballmatch på tv. Jag vill även gå och shoppa. Baseballmatchen börjar 1:00. Okej, så vi går och ser filmen först och sen kan du titta på baseballmatchen. Okej, sen går vi och shoppar ikväll. Vad ska du göra först? En man och en kvinna pratar. Vad ska du göra först? Vad vill du göra idag? Jag vill gå och se en film. Okej, jag vill titta på en baseballmatch på tv. Jag vill även gå och shoppa. Baseballmatchen börjar 1:00. Okej, så vi går och ser filmen först
Och sen kan du titta på baseballmatchen. Okej. Sen går vi och shoppar ikväll. En lärare och en elev pratar. När ska eleven gå till lärarens kontor? Jag förstod inte riktigt allt på dagens lektion. Jaså? Har du några frågor? Ja, jag har ganska många. Har du tid nu? Jag är lite upptagen nu. Var snäll och kom till mitt kontor på eftermiddagen. Jag är där från 1 till 4. Okej, jag kommer 2. När ska eleven gå till lärarens kontor? En lärare och en elev pratar. När ska eleven gå till lärarens kontor? Jag förstod inte riktigt allt på dagens lektion. Jaså? Har du några frågor? Ja, jag har ganska många. Har du tid nu? Jag är lite upptagen nu. Var snäll och kom till mitt kontor på eftermiddagen. Jag är där från 1 till 4. Okej, jag kommer 2. En kvinna äter lunch på en restaurang. Vad kommer hon beställa? Vill du ha kaffe eller efterrätt efter maten? Vilka efterrätter har ni? Vi har pudding och äppelpaj. Jag vill nog bara ha kaffe, tack. Vill du ha mjölk och socker? Mjölk, tack. Vad kommer hon beställa? En kvinna äter lunch på en restaurang. Vad kommer hon beställa? Vill du ha kaffe eller efterrätt efter maten? Vilka efterrätter har ni? Vi har pudding och äppelpaj. Jag vill nog bara ha kaffe, tack. Vill du ha mjölk och socker? Mjölk, tack. En kvinna väntar på en man. Var kommer kvinnan vänta? Hej, jag är ledsen, men jag kommer att komma dit 30 minuter för sent. Okej, jag väntar på dig på kaféet. Ett kafé? Var ligger det? Det ligger bredvid bokhandeln. Det finns ett bageri mitt emot det. Okej. Var kommer kvinnan vänta? En kvinna väntar på en man. Var kommer kvinnan vänta? Hej, jag är ledsen, men jag kommer att komma dit 30 minuter för sent. Okej, jag väntar på dig på kaféet. Ett kafé? Var ligger det? Det ligger bredvid bokhandeln. Det finns ett bageri mitt emot det. Okej. En man och en kvinna pratar. Vad kommer kvinnan göra under sommarledigheten? Har du redan planerat din sommarledighet? Inte än. Jag skulle vilja åka till havet eller bergen, tror jag. Jag ska till havet med mina vänner. Vi ska surfa. Vad trevligt. Skulle du inte vilja följa med oss? Det vore roligt. Ja, jag följer med er. Vad kommer kvinnan göra under sommarledigheten? En man och en kvinna pratar. Vad kommer kvinnan göra under sommarledigheten? Har du redan planerat din sommarledighet? Inte än. Jag skulle vilja åka till havet eller bergen, tror jag. Jag ska till havet med mina vänner. Vi ska surfa. Vad trevligt. Skulle du inte vilja följa med oss? Det vore roligt. Ja, jag följer med er. En man och en kvinna pratar. Vad åt kvinnan i morse?
Jag är hungrig. Har du ätit frukost? Ja, det har jag. Men bara lite. Vad åt du? Jag åt yoghurt och drack kaffe. Det är för lite. Du borde äta bröd och frukt också. Vad åt kvinnan i morse? En man och en kvinna pratar. Vad åt kvinnan i morse? Jag är hungrig. Har du ätit frukost? Ja, det har jag. Men bara lite. Vad åt du? Jag åt yoghurt och drack kaffe. Det är för lite. Du borde äta bröd och frukt också. En kvinna är i ett varuhus. Vilken våning ska hon till? Ursäkta mig, var är barnkläderna? Det är på den femte och sjätte våningen. Har ni babykläder också? Ja, vi har en massa babykläder på den sjätte våningen. Tack så mycket, jag går och tittar där. Vilken våning ska hon till? En kvinna är i ett varuhus. Vilken våning ska hon till? Ursäkta mig, var är barnkläderna? Det är på den femte och sjätte våningen. Har ni babykläder också? Ja, vi har en massa babykläder på den sjätte våningen. Tack så mycket. Jag går och tittar där. En man och en kvinna pratar. Hur gammal är mannen nu? Det är din födelsedag snart. Ja, den är i övermorgon. Hur gammal blir du? Jag blir 60 år gammal. Grattis! Vi måste fira! Tack så mycket. Jag är mycket tacksam. Hur gammal är mannen nu? En man och en kvinna pratar. Hur gammal är mannen nu? Det är din födelsedag snart. Ja, den är i övermorgon. Hur gammal blir du? Jag blir 60 år gammal. Grattis! Vi måste fira! Tack så mycket. Jag är mycket tacksam. En kvinna tittar på kläder i en butik. Vad kommer hon köpa? Den blåa kjolen och den vita kjolen. Jag gillar dem båda. Ja, den vita kjolen säljer bra. Den blåa är lite dyr. Ja, jo, men den passar dig. Jag har inte råd med båda. Jag köper den vita. Okej, tack så mycket. Vad kommer hon köpa? En kvinna tittar på kläder i en butik. Vad kommer hon köpa? Den blåa kjolen och den vita kjolen. Jag gillar dem båda. Ja, den vita kjolen säljer bra. Den blåa är lite dyr. Ja, jo, men den passar dig. Jag har inte råd med båda. Jag köper den vita. Okej, tack så mycket. En man och en kvinna pratar. Hur många personer totalt kommer till festen? Festen äger rum imorgon. Vilka kommer till festen? Vi två av mina vänner och läraren. Det blir 5. Åh, läraren kommer med sin fru. Okej. Hur många personer totalt kommer till festen? En man och en kvinna pratar. Hur många personer totalt kommer till festen? Festen äger rum imorgon. Vilka kommer till festen? Vi två av mina vänner och läraren. Det blir 5. Åh,
Läraren kommer med sin fru. Okej. En kvinna köpte en säng. Var ska hon ställa den? Den här sängen är stor. Ja, jag kan inte ställa den vid dörren. Vi ställer den längst bak i rummet. Ska vi ställa den i mitten? Nej, vi ställer den i hörnet. Okej, det låter bra. Kan du hjälpa mig lyfta den? Var ska hon ställa den? En kvinna köpte en säng. Var ska hon ställa den? Den här sängen är stor. Ja, jag kan inte ställa den vid dörren. Vi ställer den längst bak i rummet. Ska vi ställa den i mitten? Nej, vi ställer den i hörnet. Okej, det låter bra. Kan du hjälpa mig lyfta den? En man letar efter en födelsedagspresent till sin fru på en smyckesaffär. Vilket halsband ska han köpa? Kan jag hjälpa dig? Jag letar efter en födelsedagspresent till min fru. Vad rekommenderar du? Vad sägs om det här halsbandet? Det ser lite långt ut. Vad sägs om dessa här? Vi har ett med ett blomhänge och ett med ett hjärta. Jag letar efter något lite mer sofistikerat. Hur mycket kostar pärlhalsbandet där borta? Den kostar 3000 kronor. Det är för dyrt. Okej, jag tar den första. Visst, varsågod. Vilket halsband ska han köpa? En man letar efter en födelsedagspresent till sin fru på en smyckesaffär. Vilket halsband ska han köpa? Kan jag hjälpa dig? Jag letar efter en födelsedagspresent till min fru. Vad rekommenderar du? Vad sägs om det här halsbandet? Det ser lite långt ut. Vad sägs om dessa här? Vi har ett med ett blomhänge och ett med ett hjärta. Jag letar efter något lite mer sofistikerat. Hur mycket kostar pärlhalsbandet där borta? Den kostar 3000 kronor. Det är för dyrt. Okej, jag tar den första. Visst, varsågod. En man och en kvinna diskuterar skrivare på ett kontor. Var är den gamla skrivaren? Var ska vi ställa den nya skrivaren? Jag tycker vi ska ställa den där den gamla skrivaren står nu. Men den gamla fungerar fortfarande. Vi kommer fortsätta använda den. Okej, så vi kan inte ställa den nya där. Det är synd. Det vore bra att ha den nya på hyllan bredvid dörren, men det finns bara plats för en skrivare där. Okej, då tycker jag vi ska ställa den på andra sidan av rummet. Okej, vad sägs om bredvid fönstret? Det låter bra. Var är den gamla skrivaren? En man och en kvinna diskuterar skrivare på ett kontor. Var är den gamla skrivaren? Var ska vi ställa den nya skrivaren? Jag tycker vi ska ställa den där den gamla skrivaren står nu. Men den gamla fungerar fortfarande. Vi kommer fortsätta använda den. Okej, så vi kan inte ställa den nya där. Det är synd. Det vore bra att ha den nya på hyllan bredvid dörren, men det finns bara plats för en skrivare där. Okej, då tycker jag vi ska ställa den på andra sidan av rummet. Okej, vad sägs om bredvid fönstret? Det låter bra. En man pratar med sin fru på telefon. Vad ska han köpa? Hej, jag är på väg hem nu. Okej. Kan du handla något på vägen hem? Visst. Vad vill du att jag ska köpa? Vi behöver lite mjölk och bröd till frukost imorgon. Okej, mjölk och bröd.
Hur många paket mjölk? Ett borde räcka. Okej, något annat? Ett ögonblick. Jag ska kolla om vi har smör. Okej, vi hade. Okej, har vi någon öl kvar? Ja, vi har fortfarande en flaska. Okej, så vi behöver inte köpa någon öl nu. Precis, jag tror vi klarar oss. Tack! Vad ska han köpa? En man pratar med sin fru på telefon. Vad ska han köpa? Hej, jag är på väg hem nu. Okej, kan du handla något på vägen hem? Visst, vad vill du att jag ska köpa? Vi behöver lite mjölk och bröd till frukost imorgon. Okej, mjölk och bröd. Hur många paket mjölk? Ett borde räcka. Okej, något annat? Ett ögonblick. Jag ska kolla om vi har smör. Okej, vi hade. Okej, har vi någon öl kvar? Ja, vi har fortfarande en flaska. Okej, så vi behöver inte köpa någon öl nu. Precis, jag tror vi klarar oss. Tack! Du lyssnar på väderlägsrapporten. Vad är prognosen? Det kommer bli soligt hela morgonen. På eftermiddagen kommer det dock bli molnigt och det kommer att regna på kvällen. Regnet kommer att fortsätta hela natten till tidig morgon. Då kommer solen titta fram igen. Vad är prognosen? Du lyssnar på väderlägsrapporten. Vad är prognosen? Det kommer bli soligt hela morgonen. På eftermiddagen kommer det dock bli molnigt och det kommer att regna på kvällen. Regnet kommer att fortsätta hela natten till tidig morgon. Då kommer solen titta fram igen. En man och en kvinna diskuterar layouten av deras företags visitkort. Vilken layout bestämde de sig för? Vi har några nya layouts på företagets visitkort. Vilken tycker du är bäst? Få se. Jag tycker att företagsnamnet ska vara större. Okej, då borde vi ta någon av dessa. Precis. Jag tycker om dessa eftersom företagsnamnet är stort och högst upp. En av dessa har plats för ett foto. Vad tycker du? Jag tycker det gör texten lite för liten. Ja, texten kan bli lite svår att läsa med ett foto. Okej, då tar vi den andra. Vilken layout bestämde de sig för? En man och en kvinna diskuterar layouten av deras företags visitkort. Vilken layout bestämde de sig för? Vi har några nya layouts på företagets visitkort. Vilken tycker du är bäst? Få se. Jag tycker att företagsnamnet ska vara större. Okej, då borde vi ta någon av dessa. Precis. Jag tycker om dessa eftersom företagsnamnet är stort och högst upp. En av dessa har plats för ett foto. Vad tycker du? Jag tycker det gör texten lite för liten. Ja, texten kan bli lite svår att läsa med ett foto. Okej, då tar vi den andra. En kvinna frågar en man var busshållplatsen är. Var är busshållplatsen? Ursäkta mig, vet du om det finns en busshållplats i närheten? Ja, gå först rakt fram och sväng höger vid det andra trafikljuset. Sedan, om du svänger vänster vid hörnet av en bokhandel så ser du en bank. Busshållplatsen är framför banken. Jag förstår. Tack så mycket. Var är busshållplatsen? En kvinna frågar en man var busshållplatsen är. Var är busshållplatsen?
Ursäkta mig, vet du om det finns en busshållplats i närheten? Ja, gå först rakt fram och sväng höger vid det andra trafikljuset. Sedan, om du svänger vänster vid hörnet av en bokhandel så ser du en bank. Busshållplatsen är framför banken. Jag förstår. Tack så mycket. En kvinna pratar med sin chef. Vad kommer de dricka på mötet? Vi kommer att ha ett möte med Michael från vårt kontor i New York i eftermiddag. Vet du om det finns någon dricka kvar? Vi har lite kaffe. Michael dricker inte kaffe. Har vi något vatten på flaska? Ja, jag tror att det fortfarande finns några kvar. Utmärkt. Mycket bra. Vill du ha någonting? Jag tar också samma sak. Vad kommer de dricka på mötet? En kvinna pratar med sin chef. Vad kommer de dricka på mötet? Vi kommer att ha ett möte med Michael från vårt kontor i New York i eftermiddag. Vet du om det finns någon dricka kvar? Vi har lite kaffe. Michael dricker inte kaffe. Har vi något vatten på flaska? Ja, jag tror att det fortfarande finns några kvar. Utmärkt. Mycket bra. Vill du ha någonting? Jag tar också samma sak. En kvinna pratar med ett butiksbiträde. Vilken dator kommer hon att köpa? Ursäkta mig, jag letar efter en riktigt lätt dator. Okej, vad sägs om den här? Den är väldigt tunn och lätt. Den ser bra ut. Kan man titta på DVD:er på den här datorn? Det kan du tyvärr inte. Du kan titta på DVD:er på den där, men den är lite större och tyngre. Ja, den är lite för tung. Jag köper den första. Tack så mycket. Du kan välja mellan vit, svart eller silver. Jag vill ha den svarta. Vilken dator kommer hon att köpa? En kvinna pratar med ett butiksbiträde. Vilken dator kommer hon att köpa? Ursäkta mig, jag letar efter en riktigt lätt dator. Okej, vad sägs om den här? Den är väldigt tunn och lätt. Den ser bra ut. Kan man titta på DVD:er på den här datorn? Det kan du tyvärr inte. Du kan titta på DVD:er på den där, men den är lite större och tyngre. Ja, den är lite för tung. Jag köper den första. Tack så mycket. Du kan välja mellan vit, svart eller silver. Jag vill ha den svarta. En man pratar med en kvinna om sitt reseschema. När kommer han hem igen? Du ska resa nästa vecka, ska du inte? Ja, jag åker till London på tisdag. Jag stannar där i 2 nätter. Sen åker du till Paris. Ja, jag åker till Paris på torsdag och stannar där 1 natt och sen åker jag hem igen. Så du kan vara med på mötet på lördag, eller hur? Ja, det kan jag. När kommer han hem igen? En man pratar med en kvinna om sitt reseschema. När kommer han hem igen? Du ska resa nästa vecka, ska du inte? Ja, jag åker till London på tisdag. Jag stannar där i 2 nätter. Sen åker du till Paris. Ja, jag åker till Paris på torsdag och stannar där 1 natt och sen åker jag hem igen. Så du kan vara med på mötet på lördag, eller hur? Ja, det kan jag. En man beställer en pizza på telefon. Vad kommer han att beställa?
Tack för ditt samtal. Det här är Pizza Station. Hej, kan jag få en vitlöks- och tomatpizza? En vitlöks- och tomatpizza? Okej, vilken storlek? En stor tack. Var snäll och skär den i 8 bitar. Visst. Vill du ha något mer? Ja, jag tar 4 brödpinnar och 2 burkar Coca-Cola. Okej, vi kommer att leverera det om cirka 40 minuter. Vad kommer han att beställa? En man beställer en pizza på telefon. Vad kommer han att beställa? Tack för ditt samtal. Det här är Pizza Station. Hej, kan jag få en vitlöks- och tomatpizza? En vitlöks- och tomatpizza? Okej, vilken storlek? En stor tack. Var snäll och skär den i 8 bitar. Visst. Vill du ha något mer? Ja, jag tar 4 brödpinnar och 2 burkar Coca-Cola. Okej, vi kommer att leverera det om cirka 40 minuter. En man ringer till en restaurang. Vilken tid stänger restaurangen? Ursäkta mig, hur sent har ni öppet? Vi har öppet till klockan 11, men sista beställningen är klockan 10. Åh, bra. Jag trodde redan ni hade stängt eftersom det är sent. Vi brukade stänga klockan 10, men vi förlängde tiden. Åh, jag förstår. Men vi stänger restaurangen klockan 9 på söndagar. Okej, jag förstår. Vilken tid stänger restaurangen? En man ringer till en restaurang. Vilken tid stänger restaurangen? Ursäkta mig, hur sent har ni öppet? Vi har öppet till klockan 11, men sista beställningen är klockan 10. Åh, bra. Jag trodde redan ni hade stängt eftersom det är sent. Vi brukade stänga klockan 10, men vi förlängde tiden. Åh, jag förstår. Men vi stänger restaurangen klockan 9 på söndagar. Okej, jag förstår. Ett gift par shoppar på internet. När kommer dammsugaren levereras? Du, vad tror du om den här dammsugaren? Jag tycker den ser bra ut. Ska du beställa den? Ja, det ska jag. Den kommer levereras inom 3-4 dagar. Vi borde specificera dagen. Vad sägs om nästa lördag? Vi ska ju spela tennis tidigt på lördag morgon. Åh, det är sant. Då är söndag bättre. Okej, vi gör så. Du, glöm inte att komma hem tidigt på fredagskvällen eftersom vi ska gå upp tidigt på lördag. Jag vet. När kommer dammsugaren levereras? Ett gift par shoppar på internet. När kommer dammsugaren levereras? Du, vad tror du om den här dammsugaren? Jag tycker den ser bra ut. Ska du beställa den? Ja, det ska jag. Den kommer levereras inom 3-4 dagar. Vi borde specificera dagen. Vad sägs om nästa lördag? Vi ska ju spela tennis tidigt på lördag morgon. Åh, det är sant. Då är söndag bättre. Okej, vi gör så. Du, glöm inte att komma hem tidigt på fredagskvällen eftersom vi ska gå upp tidigt på lördag. Jag vet. En kvinna och en doktor pratar. Vilka och hur många mediciner behöver hon ta varje dag? Okej, jag ger dig 3 sorters mediciner. Var snäll och ta dem efter middagen varje dag. Okej. Du ska ta 2 av de runda tabletterna. En kapsel och en dos av medicinen i pulverform samtidigt. Visst. Jag ger dig en 3-dagars kur av medicin.
Var snäll och kom igen om du inte blir bättre efter 3 dagar. Ja, tack så mycket. Krya på dig. Vilka och hur många mediciner behöver hon ta varje dag? En kvinna och en doktor pratar. Vilka och hur många mediciner behöver hon ta varje dag? Okej, jag ger dig 3 sorters mediciner. Var snäll och ta dem efter middagen varje dag. Okej. Du ska ta 2 av de runda tabletterna. 1 kapsel och 1 dos av medicinen i pulverform samtidigt. Visst. Jag ger dig 3 dagars kur av medicin. Var snäll och kom igen om du inte blir bättre efter 3 dagar. Ja, tack så mycket. Krya på dig. En man och en kvinna pratar. Vem bor med mannen? Skulle du inte vilja komma till mitt hus någon gång snart? Tack, men jag känner mig lite nervös. Jag skulle vilja veta mer om din familj innan jag träffar dem. Visst, min pappa är kontorsarbetare och hans hobby är fiske. Min mamma är hemmafru och hon är bra på att laga mat. Har du några syskon? Ja, jag har en äldre syster och en yngre bror. Min syster är gift och bor utomlands. Min bror är gymnasieelev. Du verkar ha en fin familj. Jag skulle absolut vilja träffa dem. Vem bor med mannen? En man och en kvinna pratar. Vem bor med mannen? Skulle du inte vilja komma till mitt hus någon gång snart? Tack, men jag känner mig lite nervös. Jag skulle vilja veta mer om din familj innan jag träffar dem. Visst, min pappa är kontorsarbetare och hans hobby är fiske. Min mamma är hemmafru och hon är bra på att laga mat. Har du några syskon? Ja, jag har en äldre syster och en yngre bror. Min syster är gift och bor utomlands. Min bror är gymnasieelev. Du verkar ha en fin familj. Jag skulle absolut vilja träffa dem. En man är i en glasögonaffär. Vilket par glasögon kommer han välja? Hej, letar du efter glasögon? Ja, mina ögon har blivit ganska dåliga på sistone. Okej, föredrar du samma modell som du har nu? Tja, jag har haft fyrkantiga glasögon ganska länge nu, så jag skulle vilja prova en annan modell. Visst, vad sägs om det här runda? Jag tror inte det passar mitt ansikte. Jag antar att jag får ta samma form som det jag har nu. Har du några med svarta bågar? Absolut. Vad sägs om det här? Ja, jag gillar dem. Jag tar dem. Vilket par glasögon kommer han välja? En man är i en glasögonaffär. Vilket par glasögon kommer han välja? Hej, letar du efter glasögon? Ja, mina ögon har blivit ganska dåliga på sistone. Okej, föredrar du samma modell som du har nu? Tja, jag har haft fyrkantiga glasögon ganska länge nu, så jag skulle vilja prova en annan modell. Visst, vad sägs om det här runda? Jag tror inte det passar mitt ansikte. Jag antar att jag får ta samma form som det jag har nu. Har du några med svarta bågar? Absolut. Vad sägs om det här? Ja, jag gillar dem. Jag tar dem. En man är i telefon med sin tandläkare. När ska han till tandläkaren? Ursäkta,
men kan du vara snäll och avboka min tid idag? Visst, skulle du vilja ändra den till en annan dag? Ja, vad sägs om denna lördag? Jag föredrar på morgonen. Jag är rädd att den här lördagen är fullbokad. Vi kan boka dig för nästa lördag dock. Det är lite för långt från idag. Vad sägs om sen eftermiddag på torsdag? Ja, vi har 5 och 6 tillgängliga. Jag förstår. 6 då, tack. Visst, inga problem. När ska han till tandläkaren? En man är i telefon med sin tandläkare. När ska han till tandläkaren? Ursäkta, men kan du vara snäll och avboka min tid idag? Visst, skulle du vilja ändra den till en annan dag? Ja, vad sägs om denna lördag? Jag föredrar på morgonen. Jag är rädd att den här lördagen är fullbokad. Vi kan boka dig för nästa lördag dock. Det är lite för långt från idag. Vad sägs om sen eftermiddag på torsdag? Ja, vi har 5 och 6 tillgängliga. Jag förstår. 6 då, tack. Visst, inga problem. En kvinna kommer att besöka en väns lägenhet. Vad är hennes väns lägenhetsnummer? Jag ser fram emot festen på söndag. Jag också. Kom vid 12. Ja, ditt lägenhetsnummer är 1018, eller hur? Ja, det stämmer. Min lägenhet har 2 byggnader, östra och västra. Mitt rum är 1018 och ligger i den östra byggnaden. Jag förstår. Ring mig om du har några frågor. Ja, det ska jag. Tack! Vad är hennes väns lägenhetsnummer? En kvinna kommer att besöka en väns lägenhet. Vad är hennes väns lägenhetsnummer? Jag ser fram emot festen på söndag. Jag också. Kom vid 12. Ja, ditt lägenhetsnummer är 1018, eller hur? Ja, det stämmer. Min lägenhet har 2 byggnader, östra och västra. Mitt rum är 1018 och ligger i den östra byggnaden. Jag förstår. Ring mig om du har några frågor. Ja, det ska jag. Tack! En man hyr några DVD:er. Hur många DVD:er kommer han att hyra? Hej, hur kan jag hjälpa dig? Jag skulle vilja hyra de här DVD:erna, tack. 3 totalt. Du kan få rabatt om du hyr 5. Jaså? Men jag kommer inte ha tid att titta på så många, så jag tar bara 3. Vi erbjuder en speciell rabatt nu och du kan ha dem en vecka längre. Åh, jaså? Okej, då hämtar jag 2 till. Hur många DVD:er kommer han att hyra? En man hyr några DVD:er. Hur många DVD:er kommer han att hyra? Hej, hur kan jag hjälpa dig? Jag skulle vilja hyra de här DVD:erna, tack. 3 totalt. Du kan få rabatt om du hyr 5. Jaså? Men jag kommer inte ha tid att titta på så många. Så jag tar bara 3. Vi erbjuder en speciell rabatt nu och du kan ha dem en vecka längre. Åh, jaså? Okej, då hämtar jag 2 till. En man och en kvinna pratar. Vilken klocka tittar du på och vilken tid är det? Vet du hur mycket klockan är? Jag är ledsen, men jag glömde min klocka idag. Jag förstår. Jag är orolig över om vi hinner till tåget. Åh, det finns en klocka vid ingången till stationen. Bra. Åh nej, tåget kommer om 5 minuter. Det är 10-tåget, eller hur? Ja,
Vi måste skynda oss. Vilken klocka tittar du på? Och vilken tid är det? En man och en kvinna pratar. Vilken klocka tittar du på? Och vilken tid är det? Vet du hur mycket klockan är? Jag är ledsen, men jag glömde min klocka idag. Jag förstår. Jag är orolig över om vi hinner till tåget. Åh, det finns en klocka vid ingången till stationen. Bra. Åh nej, tåget kommer om 5 minuter. Det är 10-tåget, eller hur? Ja, vi måste skynda oss. En man väljer sin plats på flyget. Var är hans plats? Har ni några platser lediga till flyget imorgon kväll? Ett ögonblick. Är det för ekonomiklass? Ja. Tack för att du väntade. Ja, vi har fortfarande några platser. Åh, bra. Jag skulle vilja ha en plats vid mittgången. Jag är rädd att alla platser vid mittgången är tagna. Jag förstår. Men jag skulle inte vilja sitta i mitten. Skulle du vilja ta en fönsterplats då? Ja, tack. Var är hans plats? En man väljer sin plats på flyget. Var är hans plats? Har ni några platser lediga till flyget imorgon kväll? Ett ögonblick. Är det för ekonomiklass? Ja. Tack för att du väntade. Ja, vi har fortfarande några platser. Åh, bra. Jag skulle vilja ha en plats vid mittgången. Jag är rädd att alla platser vid mittgången är tagna. Jag förstår. Men jag skulle inte vilja sitta i mitten. Skulle du vilja ta en fönsterplats då? Ja, tack. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Swedish listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Ett gift par tittar på några planritningar. Vilken lägenhet ska du åka och titta på? Vad sägs om den här? Den har ett stort och trevligt vardagsrum. Jag tycker om vardagsrummet, men jag vill ha en parkeringsplats. Då ska vi se. Vad säger du om den här då? Ja, den är bra. Ska vi åka och titta på den? Vänta lite. Är inte garderoben lite för liten? Du har rätt. Det verkar inte finnas en som är perfekt. Vänta, vad säger du om den här? Den har allt vi behöver, har den inte? Och garderoben är ganska stor också. Låt oss åka och titta på den. Okej. Vilken lägenhet ska du åka och titta på? Ett gift par tittar på några planritningar. Vilken lägenhet ska du åka och titta på? Vad sägs om den här? Den har ett stort och trevligt vardagsrum. Jag tycker om vardagsrummet, men jag vill ha en parkeringsplats. Då ska vi se. Vad säger du om den här då? Ja, den är bra. Ska vi åka och titta på den? Vänta lite. Är inte garderoben lite för liten? Du har rätt. Det verkar inte finnas en som är perfekt. Vänta, vad säger du om den här? Den har allt vi behöver, har den inte? Och garderoben är ganska stor också. Låt oss åka och titta på den. Okej. En man gör en reservation på ett hotell. Vilket rum ska han bo i? Välkommen till Seaside Hotel. Hur kan jag hjälpa till? Hej, jag skulle vilja boka ett rum för natten 22 september. Absolut. En natt från den 22 september. För hur många personer? 2. Vill du ha ett rum för rökare eller icke-rökare? Icke-rökare. Det enda rummet för icke-rökare som är ledigt den dagen
är ett rum med utsikt över bergen. Jaha, jag som hade hoppat på ett med havsutsikt. Jag är ledsen, men det enda rummet med havsutsikt som är ledigt den dagen är ett rum för rökare. Jaha, finns det ett rum för icke-rökare med havsutsikt ledigt den 23 september? Ja, det finns det. Okej, då kommer vi den 23 september. Vilket rum ska han bo i? En man gör en reservation på ett hotell. Vilket rum ska han bo i? Välkommen till Seaside Hotel. Hur kan jag hjälpa till? Hej, jag skulle vilja boka ett rum för natten 22 september. Absolut. En natt från den 22 september. För hur många personer? 2. Vill du ha ett rum för rökare eller icke-rökare? Icke-rökare. Det enda rummet för icke-rökare som är ledigt den dagen är ett rum med utsikt över bergen. Jaha, jag som hade hoppat på ett med havsutsikt. Jag är ledsen, men det enda rummet med havsutsikt som är ledigt den dagen är ett rum för rökare. Jaha, finns det ett rum för icke-rökare med havsutsikt ledigt den 23 september? Ja, det finns det. Okej, då kommer vi den 23 september. En kvinna talar med sin frisör. Hur vill hon ändra sin frisyr? Hej, kan jag hjälpa dig? Hej, jag hade bokat en tid till 3 i namnet Richie. Ja, välkommen. Vad vänligt att följa med här. Vad kan jag göra för dig idag? Jag skulle vilja ändra min frisyr lite. Okej, vilken längd skulle du vilja ha? Axellängd ungefär. Okej, och hur vill du göra med luggen? Behåll luggen. Vill du ha den rakt ner eller delad åt sidan? Lite delad åt sidan. Vilken sida? Kanske lite till vänster, från mitten. Jag förstår. Vi ska börja med att schamponera håret, som du följer med här. Hur vill hon ändra sin frisyr? En kvinna talar med sin frisör. Hur vill hon ändra sin frisyr? Hej, kan jag hjälpa dig? Hej, jag hade bokat en tid till 3 i namnet Richie. Ja, välkommen. Vad vänligt att följa med här. Vad kan jag göra för dig idag? Jag skulle vilja ändra min frisyr lite. Okej, vilken längd skulle du vilja ha? Axellängd ungefär. Okej, och hur vill du göra med luggen? Behåll luggen. Vill du ha den rakt ner eller delad åt sidan? Lite delad åt sidan. Vilken sida? Kanske lite till vänster, från mitten. Jag förstår. Vi ska börja med att schamponera håret, som du följer med här. En manlig och en kvinnlig student kollar efter jobb i platsjournalen. Vilket jobb ska den kvinnliga studenten söka? Hörru, vad tror du om det här jobbet? Timlönen är ganska hög. Visst, lönen verkar bra, men klarar du verkligen av att dela ut tidningen? Det är klart. Jag är bra på att cykla. Men jag oroar mig över att behöva gå upp tidigt. Den här då? Lönen är inte hög, men du kan arbeta 2 eller 3 dagar i veckan och du börjar arbetet på kvällen. Den här? Som snabbköpskassörska? Ja, det skulle vara bra att jobba efter skolan. Den här på ett café kanske också skulle vara bra? Ja. Jag älskar det stället. Och det ligger på vägen till skolan. Inte illa, va? Vilket ska jag söka? Vilka 2 står emellan? Caféet eller att dela ut tidningen? Alltså lönen för att dela ut tidningen är bra. Okej, jag har bestämt mig. Jag antar att jag får gå upp tidigt. Vilket jobb ska den kvinnliga studenten söka? En manlig och en kvinnlig student kollar efter jobb i platsjournalen. Vilket jobb ska den kvinnliga studenten söka? Hörru, vad tror du om det här jobbet? Timlönen är ganska hög. Visst, lönen verkar bra, men klarar du verkligen av att dela ut tidningen? Det är klart. Jag är bra på att cykla. Men jag oroar mig över att behöva gå upp tidigt. Den här då? Lönen är inte hög, men du kan arbeta 2 eller 3 dagar i veckan och du börjar arbetet på kvällen. Den här? Som snabbköpskassörska? Ja, det skulle vara bra att jobba efter skolan. Den här på ett café kanske också skulle vara bra? Ja. Jag älskar det stället. Och det ligger på vägen till skolan.
Inte illa, va? Vilket ska jag söka? Vilka två står emellan? Caféet eller att dela ut tidningen? Alltså lönen för att dela ut tidningen är bra. Okej, jag har bestämt mig. Jag antar att jag får gå upp tidigt. En kvinna provar en klänning och talar med butiksbiträdet. Vilken klänning ska hon köpa? Den klär dig och den sitter perfekt. Ja, den passar. Men jag använder ofta enfärgade kläder. Jag är inte van med den här typen av mönster. Jag tycker det ser bra ut. Gör det. Det skulle fortfarande krävas lite mod för att jag skulle våga ha den på mig. Den här klänningen då? Mönstret är lite mer dämpat så den kommer inte kännas så skrikig. Du har rätt. Låt mig pröva den. Här. Hur är den? Den här passar mig mycket mer än den förra. Har du en långärmad version av denna modellen? Ja, det har jag. Tack, då köper jag den. Vilken klänning ska hon köpa? En kvinna provar en klänning och talar med butiksbiträdet. Vilken klänning ska hon köpa? Den klär dig och den sitter perfekt. Ja, den passar. Men jag använder ofta enfärgade kläder. Jag är inte van med den här typen av mönster. Jag tycker det ser bra ut. Gör det. Det skulle fortfarande krävas lite mod för att jag skulle våga ha den på mig. Den här klänningen då? Mönstret är lite mer dämpat så den kommer inte kännas så skrikig. Du har rätt. Låt mig pröva den. Här. Hur är den? Den här passar mig mycket mer än den förra. Har du en långärmad version av denna modellen? Ja, det har jag. Tack, då köper jag den. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Swedish listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En företagsdirektör och hans sekreterare talar i telefon. Vilket dokument ska sekreteraren leverera till säljavdelningen? Hej, kan du göra mig en tjänst? Det finns ett dokument på mitt skrivbord och jag vill att du levererar den till säljavdelningen. Visst, vilket dokument är det? Jag tror det är i det blå kuvertet. Det blåa kuvertet. Det finns två blåa kuvert på ditt skrivbord. Ah, just det. Det är ett rött sigill på den högra överkanten av kuvertet. Det med ett grönt sigill är det dokumentet vi delar ut på seminariet. Det med ett rött sigill. Okej, jag hittade det. Bra. Så var snäll och leverera det till säljavdelningen innan klockan ett. Och se till att skicka det direkt till företagsledaren. Du vet vem han är, eller hur? Ja, jag har träffat och pratat med honom flera gånger. Bra. Och kan du leverera det andra kuvertet till HR-avdelningen? Absolut. Vilket dokument ska sekreteraren leverera till säljavdelningen? En företagsdirektör och hans sekreterare talar i telefon. Vilket dokument ska sekreteraren leverera till säljavdelningen? Hej, kan du göra mig en tjänst? Det finns ett dokument på mitt skrivbord och jag vill att du levererar den till säljavdelningen. Visst, vilket dokument är det? Jag tror det är i det blå kuvertet. Det blåa kuvertet. Det finns två blåa kuvert på ditt skrivbord. Ah, just det. Det är ett rött sigill på den högra överkanten av kuvertet. Det med ett grönt sigill är det dokumentet vi delar ut på seminariet. Det med ett rött sigill. Okej, jag hittade det. Bra. Så var snäll och leverera det till säljavdelningen innan klockan ett. Och se till att skicka det direkt till företagsledaren. Du vet vem han är, eller hur? Ja,
Jag har träffat och pratat med honom flera gånger. Bra. Och kan du leverera det andra kuvertet till HR-avdelningen? Absolut. En kvinna ringer till en restaurang. Vid vilket bord åt hon lunch? Hej, hur kan jag hjälpa dig? Jag åt lunch där för ett tag sedan och jag tror jag glömde min halsduk. Glömde du din halsduk vid ett bord? Kommer du ihåg var du satt? Jag går och letar efter den. Tja, låt mig tänka. Jag satt långt bak. Satt du utomhus på terrassen eller inomhus? Jag var inomhus. Satt du vid disken eller vid ett bord? Jag satt vid ett bord för 4 personer. Okej, jag går och kollar. Var snäll och vänta ett ögonblick. Tack så mycket. Vid vilket bord åt hon lunch? En kvinna ringer till en restaurang. Vid vilket bord åt hon lunch? Hej, hur kan jag hjälpa dig? Jag åt lunch där för ett tag sedan och jag tror jag glömde min halsduk. Glömde du din halsduk vid ett bord? Kommer du ihåg var du satt? Jag går och letar efter den. Tja, låt mig tänka. Jag satt långt bak. Satt du utomhus på terrassen eller inomhus? Jag var inomhus. Satt du vid disken eller vid ett bord? Jag satt vid ett bord för 4 personer. Okej, jag går och kollar. Var snäll och vänta ett ögonblick. Tack så mycket. En man letar efter en lägenhet. Vilken lägenhet väljer han? Ursäkta mig. Jag har letat efter en lägenhet i det här området. Kan du visa mig några planritningar? Visst. Är det för en person? Nej. Jag kommer bo med min fru. Jag vill ha ett vardagsrum, ett sovrum och ett arbetsrum. Okej. Vad sägs om den här? Det finns 2 rum plus ett vardagsrum. Det kanske kan vara lite högljutt eftersom den ligger vid en stor väg dock. Jag förstår. Jag brukar oftast arbeta hemma så jag behöver en lugn plats. Och jag skulle föredra om vardagsrummet är fyrkantigt. Tja, vad sägs om den här? Den ligger ganska långt från stationen men i ett lugnt bostadsområde. Det finns 2 rum och ett vardagsrum. Ett av rummen är dock lite litet. Vi har inte så mycket saker, så det här borde räcka för oss. Vi kan visa dig en annan lägenhet som har 2 stora rum, men som ligger mycket längre från stationen. Nej tack, jag skulle vilja gå och titta på den andra du visade mig. Vilken lägenhet väljer han? En man letar efter en lägenhet. Vilken lägenhet väljer han? Ursäkta mig. Jag har letat efter en lägenhet i det här området. Kan du visa mig några planritningar? Visst. Är det för en person? Nej. Jag kommer bo med min fru. Jag vill ha ett vardagsrum, ett sovrum och ett arbetsrum. Okej. Vad sägs om den här? Det finns 2 rum plus ett vardagsrum. Det kanske kan vara lite högljutt eftersom den ligger vid en stor väg dock. Jag förstår. Jag brukar oftast arbeta hemma så jag behöver en lugn plats. Och jag skulle föredra om vardagsrummet är fyrkantigt. Tja, vad sägs om den här? Den ligger ganska långt från stationen men i ett lugnt bostadsområde. Det finns 2 rum och ett vardagsrum. Ett av rummen är dock lite litet. Vi har inte så mycket saker, så det här borde räcka för oss. Vi kan visa dig en annan lägenhet som har 2 stora rum, men som ligger mycket längre från stationen. Nej tack, jag skulle vilja gå och titta på den andra du visade mig. En kvinna beställer en födelsedagstårta. Vilken tårta kommer hon att beställa? Ursäkta mig. Jag skulle vilja beställa en födelsedagstårta till min dotter. Bra. Skulle du kunna berätta för mig vilken typ av tårta du är ute efter? Min dotter gillar choklad,
så jag tror att en chokladtårta vore bra. Och kan du sätta jordgubbar på den? Absolut. Vi har runda och fyrkantiga tårtor. Vilken föredrar du? En rund, tack. Okej. Okay. Hur gammal blir din dotter? Hon blir 12. Okej. Okay. Då gör vi ordning 12 ljus. Vill du skriva ett meddelande? Ja. Snälla skriv grattis på födelsedagen. Okej. Okay. Och vill du ha det skrivet i rosa? I så fall lägger vi den på en vit tallrik. Annars kan vi skriva i vitt och lägga den på en rosa tallrik. Snälla, skriv i rosa och lägg den på en vit tallrik. Vilken tårta kommer hon att beställa? En kvinna beställer en födelsedagstårta. Vilken tårta kommer hon att beställa? Ursäkta mig, jag skulle vilja beställa en födelsedagstårta till min dotter. Bra. Skulle du kunna berätta för mig vilken typ av tårta du är ute efter? Min dotter gillar choklad, så jag tror att en chokladtårta vore bra. Och kan du sätta jordgubbar på den? Absolut. Vi har runda och fyrkantiga tårtor. Vilken föredrar du? En rund, tack. Okej. Okay. Hur gammal blir din dotter? Hon blir 12. Okej. Okay. Då gör vi ordning 12 ljus. Vill du skriva ett meddelande? Ja, snälla skriv grattis på födelsedagen. Okej, okay. Och vill du ha det skrivet i rosa? I så fall lägger vi den på en vit tallrik. Annars kan vi skriva i vitt och lägga den på en rosa tallrik. Snälla skriv i rosa och lägg den på en vit tallrik. En man och en kvinna pratar om flyttschemat. När ska du flytta? Jag tycker vi borde bestämma flyttdatumet och ringa till en flyttfirma. Ja, jag tittade just på några flyttfirmor. Jag vill inte betala massa pengar. Jag håller med. Det här företaget ger vissa rabatter. Som att det ger en rabatt på 10% om vi bokar åtminstone en månad innan flyttdagen. En månad innan? Då måste du flytta efter den 15 december för att få den rabatten. Ja, och det finns en extra rabatt om vi bokar på en veckodag. En veckodag? Jag har ett möte på måndag morgon och utställningen är på tisdag och onsdag, så... Fredag vore bra, eftersom vi skulle kunna möblera det nya huset över helgen. Ja! Och, vänta! Det säger 15% rabatt på måndag till torsdag och 5% rabatt på fredag. Åh, hur vill du göra? Vi tar det så billigt som möjligt. Jag kommer vara klar med utställningen tills dess i alla fall. När ska du flytta? En man och en kvinna pratar om flyttschemat. När ska du flytta? Jag tycker vi borde bestämma flyttdatumet och ringa till en flyttfirma. Ja, jag tittade just på några flyttfirmor. Jag vill inte betala massa pengar. Jag håller med. Det här företaget ger vissa rabatter. Som att det ger en rabatt på 10% om vi bokar åtminstone en månad innan flyttdagen. En månad innan? Då måste du flytta efter den 15 december för att få den rabatten. Ja. Och det finns en extra rabatt om vi bokar på en veckodag. En veckodag? Jag har ett möte på måndag morgon och utställningen är på tisdag och onsdag, så... Fredag vore bra, eftersom vi skulle kunna möblera det nya huset över helgen. Ja! Och, vänta! Det säger 15% rabatt på måndag till torsdag och 5% rabatt på fredag. Åh! Hur vill du göra? Vi tar det så billigt som möjligt. Jag kommer vara klar med utställningen tills dess i alla fall. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Swedish listening skills?
In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En man shoppar under rean. Vad och hur mycket kommer han att köpa? Ursäkta mig. Är den här skjortan bara tillgänglig i trepack? Vi kan sälja dem separat, men det kommer bli mycket dyrare per skjorta. Okej. Jag behöver ju inte tre av samma skjorta. Vad ska jag göra? Om du köper det här trepacket med slipsar också, kan vi ge dig rabatt på skjortorna så du får tre till priset av en. Jag förstår. Så om jag köper trepacket slipsar så får jag även tre skjortor till priset av en? Det stämmer. Okej. Då ger jag de andra två skjortorna till någon annan. Perfekt. Det är ett exceptionellt erbjudande. Vad och hur mycket kommer han att köpa? En man shoppar under rean. Vad och hur mycket kommer han att köpa? Ursäkta mig. Är den här skjortan bara tillgänglig i trepack? Vi kan sälja dem separat, men det kommer bli mycket dyrare per skjorta. Okej. Jag behöver ju inte tre av samma skjorta. Vad ska jag göra? Om du köper det här trepacket med slipsar också, kan vi ge dig rabatt på skjortorna så du får tre till priset av en. Jag förstår. Så om jag köper trepacket slipsar så får jag även tre skjortor till priset av en? Det stämmer. Okej. Då ger jag de andra två skjortorna till någon annan. Perfekt. Det är ett exceptionellt erbjudande. En kvinna rapporterar om försäljningen av väskor. Vilken väska var bästsäljande? Här är rapporten om våra damväskor som vi lanserade förra månaden. Först och främst, angående färg, var svart bästsäljande. Svart föll sen av vit och himmelsblå. Gul sålde inte så bra. Så gul sålde inte så bra, nej. Och formen? De större väskorna sålde mer än de små. Väskor du får plats med anteckningsböcker i A4-storlek eller tidningar i var populärast. Okej. Angående handtagen var läder populärare än kedja. Jag förstår. Det verkar som att väskor som passar till en formellare stil säljer mer. Det stämmer. Så jag tycker vi borde använda lugnare färger som beige eller brunt till vår nya kollektion. Okej. Då tar vi beige till den nästa nya färgen. Du kan stoppa produktionen av gula väskor. Okej. Vilken väska var bästsäljande? En kvinna rapporterar om försäljningen av väskor. Vilken väska var bästsäljande? Här är rapporten om våra damväskor som vi lanserade förra månaden. Först och främst, angående färg, var svart bästsäljande. Svart föll sen av vit och himmelsblå. Gul sålde inte så bra. Så gul sålde inte så bra, nej. Och formen? De större väskorna sålde mer än de små. Väskor du får plats med anteckningsböcker i A4-storlek eller tidningar i var populärast. Okej. Angående handtagen var läder populärare än kedja. Jag förstår. Det verkar som att väskor som passar till en formellare stil säljer mer. Det stämmer. Så jag tycker vi borde använda lugnare färger som beige eller brunt till vår nya kollektion. Okej. Då tar vi beige till den nästa nya färgen. Du kan stoppa produktionen av gula väskor. Okej. En man ringer ett sjukhus. När är hälsokontroller tillgängliga på sjukhuset? Ursäkta mig. Kan jag boka en hälsokontroll? Absolut. Hälsokontroller är bara tillgängliga på måndagar
onsdagar och lördagar, till skillnad från vanliga undersökningar. Vilken dag vill du ha? Går det bra den här lördagen? Ja, det går bra. Vi har bara öppet på morgonen på lördagar. Går det bra? Bara morgonen? Det är lite svårt. Till vilken tid har ni öppet på vardagar? Vi har öppet fram till 18.00 på måndagar och till 20.00 på onsdagar. Jag förstår. Vilken tid öppnar ni på morgonen? Vi öppnar 8:00. Det är fullbokat på morgonen nästa vecka. Men om du kan vänta till veckan efter så är både måndag och onsdag lediga från 8:00. Okej. Jag ringer igen efter jag kollat mitt schema. Okej. När är hälsokontroller tillgängliga på sjukhuset? En man ringer ett sjukhus. När är hälsokontroller tillgängliga på sjukhuset? Ursäkta mig, kan jag boka en hälsokontroll? Absolut. Hälsokontroller är bara tillgängliga på måndagar, onsdagar och lördagar, till skillnad från vanliga undersökningar. Vilken dag vill du ha? Går det bra den här lördagen? Ja, det går bra. Vi har bara öppet på morgonen på lördagar. Går det bra? Bara morgonen? Det är lite svårt. Till vilken tid har ni öppet på vardagar? Vi har öppet fram till 18.00 på måndagar och till 20.00 på onsdagar. Jag förstår. Vilken tid öppnar ni på morgonen? Vi öppnar 8:00. Det är fullbokat på morgonen nästa vecka. Men om du kan vänta till veckan efter så är både måndag och onsdag lediga från 8:00. Okej. Jag ringer igen efter jag kollat mitt schema. Okej. En man plockar upp sin kvinnliga väns dotter. Vilken är hennes dotter? Ledsen att besvära dig, men skulle du kunna hämta min dotter? Visst. Vet hon vem jag är? Ja. Hon har sett dig på foton, så hon borde kunna känna igen dig. Okej. Hur ser hon ut? Hennes hår är svart och lockigt. Hon är smal och längre än genomsnittet. Okej. Något annat? Hon sa att hon skulle ha på sig hatten jag gav henne förut. Den är vit och har en svart rosett. Hon låter enkel att hitta. Okej, jag åker och hämtar henne nu. Tack. Vilken är hennes dotter? En man plockar upp sin kvinnliga väns dotter. Vilken är hennes dotter? Ledsen att besvära dig, men skulle du kunna hämta min dotter? Visst. Vet hon vem jag är? Ja. Hon har sett dig på foton, så hon borde kunna känna igen dig. Okej. Hur ser hon ut? Hennes hår är svart och lockigt. Hon är smal och längre än genomsnittet. Okej. Något annat? Hon sa att hon skulle ha på sig hatten jag gav henne förut. Den är vit och har en svart rosett. Hon låter enkel att hitta. Okej, jag åker och hämtar henne nu. Tack. En man pratar med en kvinna om sin plånbok. Var kommer han leta efter sin plånbok? Åh nej, jag kan inte hitta min plånbok. Jag måste ha glömt den någonstans. Va? Kommer du ihåg när du senast använde den? Nej, jag minns inte. Okej, vi får försöka komma ihåg var du har varit idag. Okej, först gick jag på bio med min kompis. Vi gick till ett café efter det, men min kompis betalade för mig, så jag rörde inte min plånbok. Men kommer du ihåg om du använde den när du köpte biobiljetten? Ja, och vi gick till gymmet. Efter det märkte jag att jag inte hade den på mig. Använde du pengar på gymmet? Nej, eftersom medlemsavgiften dras automatiskt från mitt bankkonto varje månad. Jag kommer ihåg att jag köpte juice från automaten. Okej, då går vi dit och letar efter den.
Var kommer han leta efter sin plånbok? En man pratar med en kvinna om sin plånbok. Var kommer han leta efter sin plånbok? Åh nej, jag kan inte hitta min plånbok. Jag måste ha glömt den någonstans. Va? Kommer du ihåg när du senast använde den? Nej, jag minns inte. Okej, vi får försöka komma ihåg var du har varit idag. Okej, först gick jag på bio med min kompis. Vi gick till ett café efter det, men min kompis betalade för mig, så jag rörde inte min plånbok. Men kommer du ihåg om du använde den när du köpte biobiljetten? Ja, och vi gick till gymmet. Efter det märkte jag att jag inte hade den på mig. Använde du pengar på gymmet? Nej, eftersom medlemsavgiften dras automatiskt från mitt bankkonto varje månad. Åh! Jag kommer ihåg att jag köpte juice från automaten. Okej, då går vi dit och letar efter den. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Swedish listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En manlig och en kvinnlig student pratar medan de tittar på sitt klassschema. Välj den manliga studentens schema för mötesdagen. Vi måste ha ett möte angående vår nästa grupppresentation. Exakt. När är du ledig? Jag kommer till skolan på måndagar, onsdagar och torsdagar. Då fungerar antingen onsdag eller torsdag bra för oss båda, eftersom jag är här på tisdagar, onsdagar och torsdagar. Vad sägs om torsdag eftermiddag då? På torsdagar har jag föreläsningar till och med den tredje lektionen. Jag kan efter den tredje lektionens ekonomilektion dock, men sen har jag extra jobb från 5. Så jag kommer bara vara tillgänglig i en timme. Det låter lite för kort. Vad sägs om onsdag då? Förutom modern historia under den andra lektionen och internationell rätt under den fjärde lektionen är jag ledig. Jag förstår. Jag har asiatisk historia under den tredje lektionen och sen har jag extra jobb på kvällen. Vad sägs om att träffas tidigt på morgonen och prata tills innan andra lektionen börjar? Tja, jag är ingen morgonmänniska. Kan vi inte träffas på torsdag då? Jag byter dag på mitt extrajobb. Okej, kom till kafeterian när lektionen är över. Välj den manliga studentens schema för mötesdagen. En manlig och en kvinnlig student pratar medan de tittar på sitt klassschema. Välj den manliga studentens schema för mötesdagen. Vi måste ha ett möte angående vår nästa grupppresentation. Exakt. När är du ledig? Jag kommer till skolan på måndagar, onsdagar och torsdagar. Då fungerar antingen onsdag eller torsdag bra för oss båda, eftersom jag är här på tisdagar, onsdagar och torsdagar. Vad sägs om torsdag eftermiddag då? På torsdagar har jag föreläsningar till och med den tredje lektionen. Jag kan efter den tredje lektionens ekonomilektion dock. Men sen har jag extra jobb från 5. Så jag kommer bara vara tillgänglig i en timme. Det låter lite för kort. Vad sägs om onsdag då? Förutom modern historia under den andra lektionen och internationell rätt under den fjärde lektionen är jag ledig. Jag förstår. Jag har asiatisk historia under den tredje lektionen och sen har jag extra jobb på kvällen. Vad sägs om att träffas tidigt på morgonen och prata tills innan andra lektionen börjar? Tja, jag är ingen morgonmänniska. Kan vi inte träffas på torsdag då? Jag byter dag på mitt extrajobb. Okej,
Kom till kafeterian när lektionen är över. En man och en kvinna pratar medan de tittar på ett foto. Vilken är kvinnans yngre bror? Jag hörde att du har en tvillingbror. Det visste jag inte. Ja, men folk säger att vi inte är lika. Titta, min bror är på det här fotot, men kan du se vem som är han? Tja, jag ser ingen som ser ut som dig. Kanske är det han med kepsen? Nej, inte han. Han har svart hår, precis som jag. Okej. Är det den här långa? Nej, han är inte så lång. Jag kan fortfarande inte hitta honom. Ni är verkligen inte lika. Jag vet. Kanske glasögonen gör det svårare. Glasögon? Då är det han. Tvåan från vänster. Du har rätt. Liknar jag honom? Nej, inte direkt. Vilken är kvinnans yngre bror? En man och en kvinna pratar medan de tittar på ett foto. Vilken är kvinnans yngre bror? Jag hörde att du har en tvillingbror. Det visste jag inte. Ja, men folk säger att vi inte är lika. Titta, min bror är på det här fotot, men kan du se vem som är han? Tja, jag ser ingen som ser ut som dig. Kanske är det han med kepsen? Nej, inte han. Han har svart hår, precis som jag. Okej. Är det den här långa? Nej, han är inte så lång. Jag kan fortfarande inte hitta honom. Ni är verkligen inte lika. Jag vet. Kanske glasögonen gör det svårare. Glasögon? Då är det han. Tvåan från vänster. Du har rätt. Liknar jag honom? Nej, inte direkt. En man och en kvinna pratar medan de tittar på en undersökning angående barns favoritämnen. Vilken tabell visar resultaten för 15-åriga barn? Du, kolla på den här artikeln. Den handlar om de tre populäraste ämnena bland 10-åriga och 15-åriga barn. Och får jag se? Åh, idrott är i topp på 10-åringarnas lista. Idrott är fortfarande populärt även fast jag hört att barn nu för tiden spenderar mindre tid på att utöva sport. Ja, och musik kom tvåa. Ja, det populäraste ämnet bland 15-åringarna är historia. När du blir 15 år intresseras du av andra ämnen än när du är 10 år. Exakt. Åh, politik kom tvåa. Informationsteknologi är rankad trea. Men det var inte ens skolämnen när vi var i den åldern. Vad är det tredje populäraste ämnen bland 10-åringar förresten? Låt mig se. Åh, det var bild. Jag undrar om det designar saker med hjälp av dataprogram på senaste tiden. Vilken tabell visar resultaten för 15-åriga barn? En man och en kvinna pratar medan de tittar på en undersökning angående barns favoritämnen. Vilken tabell visar resultaten för 15-åriga barn? Du, kolla på den här artikeln. Den handlar om de tre populäraste ämnena bland 10-åriga och 15-åriga barn. Och får jag se? Åh, idrott är i topp på 10-åringarnas lista. Idrott är fortfarande populärt även fast jag hört att barn nu för tiden spenderar mindre tid på att utöva sport. Ja, och musik kom tvåa. Ja, det populäraste ämnet bland 15-åringarna är historia. När du blir 15 år intresseras du av andra ämnen än när du är 10 år. Exakt. Åh, politik kom tvåa. Informationsteknologi är rankad trea. Men det var inte ens skolämnen när vi var i den åldern. Vad är det tredje populäraste ämnen bland 10-åringar förresten?
Låt mig se. Åh, det var bild. Jag undrar om det designar saker med hjälp av datorprogram på senaste tiden. TV sänder en väderleksrapport. Vilken är prognosen för den kommande veckan? Här är väderprognosen för den kommande veckan. Under första halvan av veckan kommer generellt många dagar bli soliga, även fast det kan bli molnigt på sina håll. Under den andra halvan av veckan kommer vi se ett molntäcke med utspridda åskstormar. När vädret förvärras i mitten av veckan finns det stor risk att de östra delarna av staden blir påverkade av dessa stormar. Maxtemperaturen kommer bli samma som ett genomsnittsår och kommer gå upp till ungefär 20 grader under första halvan av veckan. Men senare i veckan kommer den bli lägre än genomsnittsåret och blir cirka 15-18 grader. Minimumtemperaturen kommer fortsätta ligga runt 7-8 grader, vilket är ett snäpp lägre än normalt. Det kommer bli soligt söndag morgon och bli perfekt väder för en ledig dag. Vilken är prognosen för den kommande veckan? TV sänder en väderleksrapport. Vilken är prognosen för den kommande veckan? Här är väderprognosen för den kommande veckan. Under första halvan av veckan kommer generellt många dagar bli soliga, även fast det kan bli molnigt på sina håll. Under den andra halvan av veckan kommer vi se ett molntäcke med utspridda åskstormar. När vädret förvärras i mitten av veckan finns det stor risk att de östra delarna av staden blir påverkade av dessa stormar. Maxtemperaturen kommer bli samma som ett genomsnittsår och kommer gå upp till ungefär 20 grader under första halvan av veckan. Men senare i veckan kommer den bli lägre än genomsnittsåret och blir cirka 15-18 grader. Minimumtemperaturen kommer fortsätta ligga runt 7-8 grader, vilket är ett snäpp lägre än normalt. Det kommer bli soligt söndag morgon och bli perfekt väder för en ledig dag. Ett bud pratar med en receptionist. Vad ska budet göra härnäst? Välj det inkorrekta svaret. Hej, jag har ett bud till Human Resources och bokföringsavdelningarna. Tack, båda ligger på fjärde våningen. Jag förstår. Jag behöver också hämta något från säljavdelningen. Säljavdelningen har den första och andra avdelningen. Vilken är det? Ett ögonblick. Det är den andra avdelningen. Den andra säljavdelningen är på den andra våningen. Det finns en intercom vid ingången, så var snäll och ring personen du letar efter. Jag förstår. Kan jag använda hissen där borta för att åka upp? Jag är jätteledsen, men hissen är för tillfället inte i bruk på grund av en säkerhetsinspektion. Skulle du kunna använda trapporna där borta? Ja, absolut. Tack så mycket. Vad ska budet göra härnäst? Välj det inkorrekta svaret. Ett bud pratar med en receptionist. Vad ska budet göra härnäst? Välj det inkorrekta svaret. Hej, jag har ett bud till Human Resources och bokföringsavdelningarna. Tack, båda ligger på fjärde våningen. Jag förstår. Jag behöver också hämta något från säljavdelningen. Säljavdelningen har den första och andra avdelningen. Vilken är det? Ett ögonblick. Det är den andra avdelningen. Den andra säljavdelningen är på den andra våningen. Det finns en intercom vid ingången, så var snäll och ring personen du letar efter. Jag förstår. Kan jag använda hissen där borta för att åka upp? Jag är jätteledsen, men hissen är för tillfället inte i bruk på grund av en säkerhetsinspektion. Skulle du kunna använda trapporna där borta? Ja, absolut. Tack så mycket. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Swedish listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end.
Are you ready? En man redovisar för sitt företags försäljningsutveckling på ett möte. Vilka två tabeller använder han för sin presentation? Var snäll och titta på handouten. Den vänstra tabellen visar vårt företags försäljning under de senaste 3 åren och försäljningsprognosen för detta år. Och den högra tabellen visar försäljningen per månad fram till oktober detta år. Låt oss nu titta på den vänstra tabellen. Den visar att försäljningen stadigt har ökat under de senaste 3 åren. Och om vi fortsätter att öka vår försäljning så kommer den totala försäljningen för det här året vara en ökning i förhållande till förra året. Härnäst ska vi titta på den högra tabellen. Den högra tabellen visar att kampanjerna som vi körde i april och augusti var rätt effektiva. Jag förstår. Men försäljningen minskade efter kampanjerna i maj och september. Ja, men den här typen av tillbakagång är oundvikligt. Jag förväntar mig att den årliga försäljningen för detta år kommer visa på en ökning i förhållande till förra året om vi fortsätter att öka vår försäljning. Vilka två tabeller använder han för sin presentation? En man redovisar för sitt företags försäljningsutveckling på ett möte. Vilka två tabeller använder han för sin presentation? Var snäll och titta på handouten. Den vänstra tabellen visar vårt företags försäljning under de senaste 3 åren och försäljningsprognosen för detta år. Och den högra tabellen visar försäljningen per månad fram till oktober detta år. Låt oss nu titta på den vänstra tabellen. Den visar att försäljningen stadigt har ökat under de senaste 3 åren. Och om vi fortsätter att öka vår försäljning så kommer den totala försäljningen för det här året vara en ökning i förhållande till förra året. Härnäst ska vi titta på den högra tabellen. Den högra tabellen visar att kampanjerna som vi körde i april och augusti var rätt effektiva. Jag förstår. Men försäljningen minskade efter kampanjerna i maj och september. Ja, men den här typen av tillbakagång är oundvikligt. Jag förväntar mig att den årliga försäljningen för detta år kommer visa på en ökning i förhållande till förra året om vi fortsätter att öka vår försäljning. En man ska skaffa ett medlemskap hos en träningsanläggning och får information om dess policy. Vilken typ av medlemskap kommer han att välja? Låt mig först förklara vår klubbs olika typer av medlemskap som finns beskrivet i den här broschyren. Vanliga medlemmar kan använda gymmet och poolen när som helst varje dag i veckan. Men vi erbjuder även ett medlemskap för tidiga morgonar då man endast kan använda anläggningen tidigt på morgonen och ett medlemskap för kvällar för människor som bara vill komma på kvällen. Vilka tider gäller för medlemmar med medlemskapet för tidiga morgnar? Medlemmar med medlemskap för tidiga morgnar kan använda anläggningen från 6 till 10 och medlemmar med medlemskap för kvällar kan använda den från 18 till 23. Okej, så medlemmar med medlemskap för tidiga morgnar kan komma förbi och använda anläggningen på väg till jobbet? Precis. Medlemskapet för tidiga morgnar är populärt bland människor med 9-5 jobb. Och vi erbjuder även medlemskap för bara gymmet eller bara för poolen, ifall du bara vill använda en av dem. Jag vill använda både gymmet och poolen. Jag tror att jag kommer använda gymmet tidigt på morgonen innan jag åker till jobbet på vardagar och poolen på helger. Har ni ett medlemskap som endast gäller tidiga morgnar på vardagar, men hela dagen på helgen? Jag är ledsen, men vi erbjuder inte ett sådant medlemskap, är jag rädd. Okej, jag tror inte att jag kommer upp så tidigt på helgen, så jag väljer den här typen av medlemskap. Vilken typ av medlemskap kommer han att välja? En man ska skaffa ett medlemskap hos en träningsanläggning och får information om dess policy. Vilken typ av medlemskap kommer han att välja? Låt mig först förklara vår klubbs olika typer av medlemskap som finns beskrivet i den här broschyren. Vanliga medlemmar kan använda gymmet och poolen när som helst varje dag i veckan. Men vi erbjuder även ett medlemskap för tidiga morgnar då man endast kan använda anläggningen tidigt på morgonen och ett medlemskap för kvällar för människor som bara vill komma på kvällen. Vilka tider gäller för medlemmar med medlemskapet för tidiga morgnar? Medlemmar med medlemskap för tidiga morgnar kan använda anläggningen från 6 till 10 och medlemmar med medlemskap för kvällar kan använda den från 18 till 23. Okej, så medlemmar med medlemskap för tidiga morgnar kan komma förbi och använda anläggningen på väg till jobbet? Precis.
Medlemskapet för tidiga morgonar är populärt bland människor med 9-5 jobb. Och vi erbjuder även medlemskap för bara gymmet eller bara för poolen, ifall du bara vill använda en av dem. Jag vill använda både gymmet och poolen. Jag tror att jag kommer använda gymmet tidigt på morgonen innan jag åker till jobbet på vardagar och poolen på helger. Har ni ett medlemskap som endast gäller tidiga morgnar på vardagar men hela dagen på helgen? Jag är ledsen, men vi erbjuder inte ett sådant medlemskap, är jag rädd. Okej, jag tror inte att jag kommer upp så tidigt på helgen, så jag väljer den här typen av medlemskap. En kvinna talar med en man som arbetar för ett outsourcat tryckeri om en broschyr för en ny produkt. När är deadlinen för det första utkastet av broschyrens layout? Vi har bestämt oss för att lansera den nya produkten den 15 oktober och vi skulle vilja erbjuda er kontraktet för att göra broschyren. Tack så mycket. Vi ser fram emot att få hjälpa er med detta projekt. Kan du berätta lite om era tidsschema? När behöver det vara klart? Ja, med hänsyn till hur lång tid det tar att trycka så skulle vi vilja ha broschyren färdig att trycka till slutet av september. Så skulle det vara möjligt för er att ha det första utkastet av broschyrens layout klart till mitten av augusti? Ja, vi skulle till det första utkastet vilja erbjuda er 3 olika layouter av broschyren för att sedan låta er välja en layout som passar ert koncept. Sen gör vi ett slutgiltigt utkast utifrån ert val. Så det skulle vara bra om ni kan ge oss 2 extra veckor för att förbereda det. Okej. Okay. En månad kanske räcker för att välja en av layouterna som ni gjort och sedan besluta angående den slutgiltiga layouten. Okej, okay, vi räknar med er. Ni är goda händer. Vårt layoutteam är det bästa. Tack så mycket. När är deadlinen för det första utkastet av broschyrens layout? En kvinna talar med en man som arbetar för ett outsourcat tryckeri om en broschyr för en ny produkt. När är deadlinen för det första utkastet av broschyrens layout? Vi har bestämt oss för att lansera den nya produkten den 15 oktober och vi skulle vilja erbjuda er kontraktet för att göra broschyren. Tack så mycket. Vi ser fram emot att få hjälpa er med detta projekt. Kan du berätta lite om era tidsschema? När behöver det vara klart? Ja, med hänsyn till hur lång tid det tar att trycka så skulle vi vilja ha broschyren färdig att trycka till slutet av september. Så skulle det vara möjligt för er att ha det första utkastet av broschyrens layout klart till mitten av augusti? Ja, vi skulle till det första utkastet vilja erbjuda er 3 olika layouter av broschyren för att sedan låta er välja en layout som passar ert koncept. Sen gör vi ett slutgiltigt utkast utifrån ert val. Så det skulle vara bra om ni kan ge oss 2 extra veckor för att förbereda det. Okej. Okay. En månad kanske räcker för att välja en av layouterna som ni gjort och sedan besluta angående den slutgiltiga layouten. Okej, okay, vi räknar med er. Ni är i goda händer. Vårt layoutteam är det bästa. Tack så mycket. En kvinna ringer ett samtal för att boka en biljett till en föreställning. Vilka 2 sittplatser fick hon? Hej, det här är Blackfriars Playhouse. Hur kan jag stå till tjänst? Jag skulle vilja ha 2 biljetter till 17:30-föreställningen av King Lear ikväll. Finns det fortfarande platser kvar? Vi har några platser kvar, men vi har tyvärr inga bredvid varandra. Om det är okej så kan vi ge dig 2 separata sittplatser. Okej, det gör inget. Har ni några speciella önskemål? Ja, har du några platser vid gången? Ja, vi har en plats vid gången på vänster sida av mittsektionen. Och till höger om den, 3 platser längre bort, har vi en till ledig sittplats. Vid sidan om? Okej, men boka sittplatsen vid gången. Absolut. Och den andra? Har ni någon sittplats nära mitten? De enda sittplatserna i mitten som vi har kvar är på den första till den tredje raden. Alltså, jag är inte jättesugen på att få skådespelarna spott på mig, så... Rummet är ganska litet, så jag tror att du skulle kunna njuta av pjäsen även om du sitter på slutet av raden på sidan. Jaha, men då tar jag den på slutet av raden som ni nämnde tidigare. Vilka 2 sittplatser fick hon? En kvinna ringer ett samtal för att boka en biljett till en föreställning. Vilka 2 sittplatser fick hon? Hej, det här är Blackfriars Playhouse. Hur kan jag stå till tjänst?
Jag skulle vilja ha 2 biljetter till 17:30-föreställningen av King Lear ikväll. Finns det fortfarande platser kvar? Vi har några platser kvar, men vi har tyvärr inga bredvid varandra. Om det är okej så kan vi ge dig 2 separata sittplatser. Okej, det gör inget. Har ni några speciella önskemål? Ja, har du några platser vid gången? Ja, vi har en plats vid gången på vänster sida av mittsektionen. Och till höger om den, 3 platser längre bort, har vi en till ledig sittplats. Vid sidan om? Okej, men boka sittplatsen vid gången. Absolut. Har du en andra? Har ni någon sittplats nära mitten? De enda sittplatserna i mitten som vi har kvar är på den första till den tredje raden. Alltså, jag är inte jättesugen på att få skådespelarna spott på mig, så... Rummet är ganska litet, så jag tror att du skulle kunna njuta av pjäsen även om du sitter på slutet av raden på sidan. Jaha, men då tar jag den på slutet av raden som du nämnde tidigare. En man och en kvinna pratar om förberedelserna inför en presentation som de ska hålla på deras kontor imorgon. Vad är det som kvinnan ska kolla direkt efter att samtalet är avslutat? Okej, jag tror vi nästan är klara inför presentationen imorgon. Bara några saker till. Mötet börjar prick 9:00, så kan du dubbelkolla mötesrummet idag. Jajamensan, jag har redan kollat det. Okej, perfekt. Har du kollat så att projektorn fungerar som den ska? Ja, jag tänkte kolla projektorn imorgon bitti när jag har min bärbara dator. Nej, vi måste kolla det idag. Vi kommer inte ha tid att hålla på med det imorgon om det är några problem. Så se till att kolla projektorn idag. Det är det allra viktigaste, okej? Okay? Jag ska göra det. Och fixade du kopior av de där handoutsen? Tanaka ordnar det nu. Få se nu, vad mer. Åh, har du kollat whiteboarden? Ja, det har jag. Ibland så finns det inte tillräckligt med bläck kvar i pennorna. Har du haft möjlighet att kolla dem? Inte ännu, men jag ska se till att göra det sen. Ja, var snäll och se till att du gör det idag. Vad är det som kvinnan ska kolla direkt efter att samtalet är avslutat? En man och en kvinna pratar om förberedelserna inför en presentation som de ska hålla på deras kontor imorgon. Vad är det som kvinnan ska kolla direkt efter att samtalet är avslutat? Okej, jag tror vi nästan är klara inför presentationen imorgon. Bara några saker till. Mötet börjar prick 9:00, så kan du dubbelkolla mötesrummet idag. Jajamensan, jag har redan kollat det. Okej, perfekt. Har du kollat så att projektorn fungerar som den ska? Ja, jag tänkte kolla projektorn imorgon bitti när jag har min bärbara dator. Nej, vi måste kolla det idag. Vi kommer inte ha tid att hålla på med det imorgon om det är några problem. Så se till att kolla projektorn idag. Det är det allra viktigaste, okej? Okay? Jag ska göra det. Och fixade du kopior av de där handoutsen? Tanaka ordnar det nu. Få se nu, vad mer. Åh, har du kollat whiteboarden? Ja, det har jag. Ibland så finns det inte tillräckligt med bläck kvar i pennorna. Har du haft möjlighet att kolla dem? Inte ännu, men jag ska se till att göra det sen. Ja, var snäll och se till att du gör det idag. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. En man och en kvinna väljer hotell. Vilket hotell kommer de att välja? Vi måste bestämma oss för vilket hotell vi ska välja för vår resa nästa månad. Okej, vi kollar internet. The Ocean Hotel ligger nära stranden. Det står att det är $120 per natt per person. Och du får en bufféfrukost. Vad tycker du om The Pine Hotel? Det är $80 per natt. Jag vill inte slösa så mycket på boende. Men The Pine Hotel ligger långt från stranden och från centrum. Och det står att du måste betala för wifi. Vad sägs om The Sunrise Hotel? Det kostar vanligtvis $140 per natt. Men det har en kampanj nu och vi kan stanna en natt för $90. Det ligger mellan stranden och centrum. Plus att det har gratis wifi. Låter bra. Åh, vänta. Det står att den här dealen bara är för nästa vecka. Åh, jag såg inte det. Så, vad sägs om det här stället? The Royal Hotel. Det ligger mitt i centrum och kostar $100 per natt. Rummet ser inte så fint ut, men det har gratis wifi. Okej, vi bokar det hotellet.
Åh, det är redan fullbokat. Otur. Då tror jag det första är bäst. Är det fullt? Nej, det är det inte. Bra. Vilket hotell kommer du att välja? En man och en kvinna väljer hotell. Vilket hotell kommer du att välja? Vi måste bestämma oss för vilket hotell vi ska välja för vår resa nästa månad. Okej, vi kollar internet. The Ocean Hotel ligger nära stranden. Det står att det är $120 per natt per person. Och du får en bufféfrukost. Vad tycker du om The Pine Hotel? Det är $80 per natt. Jag vill inte slösa så mycket på boende. Men The Pine Hotel ligger långt från stranden och från centrum. Och det står att du måste betala för wifi. Vad sägs om The Sunrise Hotel? Det kostar vanligtvis $140 per natt. Men det har en kampanj nu och vi kan stanna en natt för $90. Det ligger mellan stranden och centrum. Plus att det har gratis wifi. Låter bra. Åh, vänta. Det står att den här dealen bara är för nästa vecka. Åh, jag såg inte det. Så, vad sägs om det här stället? The Royal Hotel. Det ligger mitt i centrum och kostar $100 per natt. Rummet ser inte så fint ut, men det har gratis wifi. Okej, vi bokar det hotellet. Åh, det är redan fullbokat. Otur. Då tror jag det första är bäst. Är det fullt? Nej, det är det inte. Bra. En man och en kvinna pratar om mötesrummets layout. Hur kommer de arrangera borden? Vi tar och arrangerar borden inför morgondagens möte. Okej. Ska vi sätta alla bord i mitten av rummet så att alla kan sitta mitt emot varandra? Nej. Vi kommer att ha en gruppsession först. Så låt oss separera borden i 4 sektioner. 4 personer kommer att sitta i varje grupp. Okej. Och jag lägger några anteckningsblock och pennor på varje bord. Tack. Och vi kommer ha en kort introduktion där vi använder en projektor innan vi börjar sessionen. Så vi behöver en projektor här. Okej. Vi kommer också använda en whiteboard, eller hur? Är det okej om vi sätter whiteboarden bredvid skärmen? Tja, vad sägs om att sätta whiteboarden på motsatt sida av skärmen? Låt oss sätta den långt bak i rummet. Jag förstår. Och kom ihåg att ta tillbaka alla saker efter mötet. Sätt ihop 2 bord och ställ dem i 4 rader. Hur kommer de arrangera borden? En man och en kvinna pratar om mötesrummets layout. Hur kommer de arrangera borden? Vi tar och arrangerar borden inför morgondagens möte. Okej. Ska vi sätta alla bord i mitten av rummet så att alla kan sitta mitt emot varandra? Nej. Vi kommer att ha en gruppsession först. Så låt oss separera borden i 4 sektioner. 4 personer kommer att sitta i varje grupp. Okej. Och jag lägger några anteckningsblock och pennor på varje bord. Tack. Och vi kommer ha en kort introduktion där vi använder en projektor innan vi börjar sessionen. Så vi behöver en projektor här. Okej. Vi kommer också använda en whiteboard, eller hur? Är det okej om vi sätter whiteboarden bredvid skärmen? Tja, vad sägs om att sätta whiteboarden på motsatt sida av skärmen? Låt oss sätta den långt bak i rummet. Jag förstår. Och kom ihåg att ta tillbaka alla saker efter mötet. Sätt ihop 2 bord och ställ dem i 4 rader. En man och en kvinna pratar om kontorsmaterial. Vad kommer mannen beställa? Du måste kontrollera kontorsmateriallagret och beställa saker som vi behöver en gång i månaden. Vi kollar det tillsammans den här gången med den här checklistan. Tack. Låt oss då börja med pappret. Det ser ut som det bara finns en låda kvar. Vi använder mycket papper varje dag, så vi beställer 2 lådor till. Okej. Skrivaren har slut på färgbläck. Ska vi beställa det? Åh,
Det är inte ett problem eftersom vi inte skriver ut dokument i färg. Åh, gör vi inte? Okej. Det ser ut som att whiteboardpennorna har slut på färg. Ja, det måste ersättas. Vi får rabatt om vi beställer ett set på 5 whiteboardpennor, så det gör vi. Okej. Åh, och kan vi beställa en mus samtidigt? Min mus verkar reagera långsamt. Tja, jag tror det beror på att batteriet snart är slut. Vi kollar hur mycket batterier vi har och beställer mer om vi inte har många kvar. Okej. Tja, vi har 3 batterier här. Du kan ta 2 av dem till din mus, men köp ett 6-pack batterier för att ersätta dem. Vad kommer mannen beställa? En man och en kvinna pratar om kontorsmaterial. Vad kommer mannen beställa? Du måste kontrollera kontorsmateriallagret och beställa saker som vi behöver en gång i månaden. Vi kollar det tillsammans den här gången med den här checklistan. Tack. Låt oss då börja med pappret. Det ser ut som det bara finns en låda kvar. Vi använder mycket papper varje dag, så vi beställer 2 lådor till. Okej. Skrivaren har slut på färgbläck. Ska vi beställa det? Åh, det är inte ett problem eftersom vi inte skriver ut dokument i färg. Åh, gör vi inte? Okej. Det ser ut som att whiteboardpennorna har slut på färg. Ja, det måste ersättas. Vi får rabatt om vi beställer ett set på 5 whiteboardpennor, så det gör vi. Okej. Åh, och kan vi beställa en mus samtidigt? Min mus verkar reagera långsamt. Tja, jag tror det beror på att batteriet snart är slut. Vi kollar hur mycket batterier vi har och beställer mer om vi inte har många kvar. Okej. Tja, vi har 3 batterier här. Du kan ta 2 av dem till din mus, men köp ett 6-pack batterier för att ersätta dem. En kvinna frågar en man på en turistbyrå hur man kommer till flygplatsen. Vart ska hon gå härnäst? Ursäkta mig, jag skulle vilja åka till flygplatsen. Skulle du vilja berätta för mig hur jag kommer dit? Visst, det finns några olika sätt att komma dit. Om du tar buss nummer 1 tar det ungefär 1,5 timme till flygplatsen. Men det är billigast. Om du tar buss nummer 2 tar det ungefär 50 minuter. Eftersom det är en non-stop-buss. Men den avgår enbart en gång i timmen. Den är också lite dyrare. Jag förstår. Hur är det med taxi? Ja, det finns en taxiplats framför den här turistbyrån. Och det tar ungefär en timme. Men det blir mycket dyrare än bussarna eftersom de använder motorvägen och tar extra betalt för stort bagage. Åh, det hade jag inte räknat med. Det är för dyrt för mig. Förresten, köpte du något på The Shopping Plaza under vistelsen? Det erbjuder en gratis transportservice från The Shopping Plaza till flygplatsen till kunder som gjort ett inköp. Wow, det visste jag inte. Jag har inte det ännu, men jag hade tänkt köpa souvenirer i alla fall. Då kan du använda den. Vart ska hon gå härnäst? En kvinna frågar en man på en turistbyrå hur man kommer till flygplatsen. Vart ska hon gå härnäst? Ursäkta mig, jag skulle vilja åka till flygplatsen. Skulle du vilja berätta för mig hur jag kommer dit? Visst, det finns några olika sätt att komma dit. Om du tar buss nummer 1 tar det ungefär 1,5 timme till flygplatsen. Men det är billigast. Om du tar buss nummer 2 tar det ungefär 50 minuter eftersom det är en non-stop-buss. Men den avgår enbart en gång i timmen. Den är också lite dyrare. Jag förstår. Hur är det med taxi? Ja, det finns en taxiplats framför den här turistbyrån och det tar ungefär en timme. Men det blir mycket dyrare än bussarna eftersom de använder motorvägen och tar extra betalt för stort bagage. Åh, det hade jag inte räknat med. Det är för dyrt för mig. Förresten, köpte du något på The Shopping Plaza under vistelsen?
Det erbjuder en gratis transportservice från The Shopping Plaza till flygplatsen till kunder som gjort ett inköp. Wow, det visste jag inte. Jag har inte det ännu, men jag hade tänkt köpa souvenirer i alla fall. Då kan du använda den. En kvinna och en leverantör talar i telefon. Vad kommer kvinnan få först? Jag skulle vilja att ni tillverkade och levererade några fler tröjor i tid till rea nästa månad. Okej, vad behöver ni? Vi behöver 1000 stycken röda tröjor i storleken small och 400 stycken röda tröjor i storleken medium. Vi behöver också 600 stycken gröna tröjor i storleken small och 200 stycken gröna tröjor i storleken medium innan månadsskiftet. Röda och gröna tröjor. Vi håller på att få slut på grönt garn och vi måste få det från andra leverantörer. Vi får göra de röda tröjorna först. Nej. Vi måste få de röda och gröna tröjorna tillsammans. Så var snäll och gör så många gröna tröjor som ni kan. Okej. Jag tror vi kan göra 200 stycken gröna tröjor för tillfället. Vilken storlek behöver ni först? Vi behöver small först. Ursäkta den korta varseln, men vi behöver verkligen er hjälp. Okej, vi gör vårt bästa. Vi levererar de gröna tröjorna och alla röda tröjorna. Vad kommer kvinnan få först? En kvinna och en leverantör talar i telefon. Vad kommer kvinnan få först? Jag skulle vilja att ni tillverkade och levererade några fler tröjor i tid till rea nästa månad. Okej, vad behöver ni? Vi behöver 1000 stycken röda tröjor i storleken small och 400 stycken röda tröjor i storleken medium. Vi behöver också 600 stycken gröna tröjor i storleken small och 200 stycken gröna tröjor i storleken medium innan månadsskiftet. Röda och gröna tröjor. Vi håller på att få slut på grönt garn och vi måste få det från andra leverantörer. Vi får göra de röda tröjorna först. Nej. Vi måste få de röda och gröna tröjorna tillsammans. Så var snäll och gör så många gröna tröjor som ni kan. Okej. Jag tror vi kan göra 200 stycken gröna tröjor för tillfället. Vilken storlek behöver ni först? Vi behöver small först. Ursäkta den korta varseln, men vi behöver verkligen er hjälp. Okej, vi gör vårt bästa. Vi levererar de gröna tröjorna och alla röda tröjorna. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. En kvinna frågar om låneregler på biblioteket. Hur många material lånar du ut åt gången? Ursäkta mig, kan du visa mig hur man lånar böcker? Är det första gången du använder det här biblioteket? Ja. Då ska jag förklara reglerna för dig. På det här biblioteket kan du låna upp till 6 böcker och 5 CDs eller DVD:er per person. Du kan dock bara låna upp till 10 artiklar totalt. Utlåningstiden är 2 veckor, men om du vill förlänga bokningen, var vänlig förnya den innan den går ut. Kan jag även låna magasin och tidningar? Du kan inte låna tidningar, men förutom det senaste numret så kan du låna magasin. Kan jag lämna tillbaka dem via post? Vi kan inte acceptera dem via post. Var snäll och kom till biblioteket för att lämna tillbaka dem. Efter stängning kan du lägga dem i returlådan bredvid ingången. Men använd inte returlådan om dina material är sena. Jag förstår. Tack så mycket. Hur många material lånar du ut åt gången? En kvinna frågar om låneregler på biblioteket. Hur många material lånar du ut åt gången? Ursäkta mig, kan du visa mig hur man lånar böcker? Är det första gången du använder det här biblioteket? Ja.
Då ska jag förklara reglerna för dig. På det här biblioteket kan du låna upp till 6 böcker och 5 CDs eller DVD:er per person. Du kan dock bara låna upp till 10 artiklar totalt. Utlåningstiden är 2 veckor. Men om du vill förlänga bokningen, var vänlig förnya den innan den går ut. Kan jag även låna magasin och tidningar? Du kan inte låna tidningar. Men förutom det senaste numret så kan du låna magasin. Kan jag lämna tillbaka dem via post? Vi kan inte acceptera dem via post. Var snäll och kom till biblioteket för att lämna tillbaka dem. Efter stängning kan du lägga dem i returlådan bredvid ingången. Men använd inte returlådan om dina material är sena. Jag förstår. Tack så mycket. En man väljer sin reseförsäkringsplan. Vilken typ av reseförsäkring väljer han? Vilken typ av resa är det den här gången? Det huvudsakliga syftet är dykning. Eftersom jag kommer att ha med min egen utrustning är jag orolig för att den kommer bli stulen när jag reser. Jag förstår. Inbrottsförsäkring ingår i alla våra försäkringsplaner. Men eftersom utrustning för dykning är specialbagage är det bara försäkringsplan A som kan täcka det. Eller så kan du lägga till ett specialkontrakt om dykarutrustning till andra försäkringsplaner. Försäkringsplan A är den dyraste, eller hur? Vad är det för skillnad på plan B och C? Okej, till exempel om du hamnar på sjukhus utomlands så täcker plan B kostnaden för flygbiljetter till din familj så de kan hälsa på dig. Det gör inte plan C. Jag förstår. Om jag lägger till specialavtalet för dykningsutrustningen till plan B och C, blir det dyrare än plan A? Det skulle göra plan B lite dyrare, men göra C lite billigare. Okej. Förresten, finns det någon billigare försäkringsplan än C? Ja, vi har plan D, men den täcker inte boendekostnaden om ditt flyg blir försenat eller inställt. Så vi rekommenderar inte denna försäkringsplanen. Jag förstår. Jag håller med att jag behöver den täckningen. Men jag tror inte jag kommer behöva flygbiljetter till min familj. Så jag tar den här försäkringsplanen plus specialkontraktet. Vilken typ av reseförsäkring väljer han? En man väljer sin reseförsäkringsplan. Vilken typ av reseförsäkring väljer han? Vilken typ av resa är det den här gången? Det huvudsakliga syftet är dykning. Eftersom jag kommer att ha med min egen utrustning är jag orolig för att den kommer bli stulen när jag reser. Jag förstår. Inbrottsförsäkring ingår i alla våra försäkringsplaner. Men eftersom utrustning för dykning är specialbagage är det bara försäkringsplan A som kan täcka det. Eller så kan du lägga till ett specialkontrakt om dykarutrustning till andra försäkringsplaner. Försäkringsplan A är den dyraste, eller hur? Vad är det för skillnad på plan B och C? Okej, till exempel om du hamnar på sjukhus utomlands så täcker plan B kostnaden för flygbiljetter till din familj så de kan hälsa på dig. Det gör inte plan C. Jag förstår. Om jag lägger till specialavtalet för dykningsutrustningen till plan B och C, blir det dyrare än plan A? Det skulle göra plan B lite dyrare, men göra C lite billigare. Okej. Förresten, finns det någon billigare försäkringsplan än C? Ja, vi har plan D, men den täcker inte boendekostnaden om ditt flyg blir försenat eller inställt. Så vi rekommenderar inte denna försäkringsplanen. Jag förstår. Jag håller med att jag behöver den täckningen. Men jag tror inte jag kommer behöva flygbiljetter till min familj. Så jag tar den här försäkringsplanen plus specialkontraktet. En kvinna rapporterar till sin chef om resultatet av enkäten. Vilken kurva representerar de anställda på avdelning B?
Vi bad 200 anställda att svara på en enkät om deras träningsvanor förra veckan. Frågan handlade om hur många timmar de tränar i veckan och här är resultatet. Sammanställde du resultatet från avdelning A och B separat? Ja, och vi hade 4 alternativ. Mindre än en timme, cirka 1-2 timmar, cirka 3-5 timmar och 6 timmar eller mer. Så båda avdelningarna svarade cirka 1-2 timmar som mest. Det ser ut som de tränar en gång i veckan. Ja, det näst vanligaste alternativet var cirka 3-5 timmar för avdelning A, men mindre än 1 timme för avdelning B. Inte ens 10% av de anställda på avdelning B tränar mer än 6 timmar. Det stämmer. Så jag tänkte på att hålla ett sportevent som vem som helst kan delta i. Det är en bra idé. Det skulle ge de anställda en bra chans till att interagera med varandra också. Jag lämnar det till dig. Okej, jag ska göra mitt bästa. Vilken kurva representerar de anställda på avdelning B? En kvinna rapporterar till sin chef om resultatet av enkäten. Vilken kurva representerar de anställda på avdelning B? Vi bad 200 anställda att svara på en enkät om deras träningsvanor förra veckan. Frågan handlade om hur många timmar de tränar i veckan och här är resultatet. Sammanställde du resultatet från avdelning A och B separat? Ja. Och vi hade 4 alternativ. Mindre än en timme, cirka 1-2 timmar, cirka 3-5 timmar och 6 timmar eller mer. Så båda avdelningarna svarade cirka 1-2 timmar som mest. Det ser ut som de tränar en gång i veckan. Ja, det näst vanligaste alternativet var cirka 3-5 timmar för avdelning A, men mindre än 1 timme för avdelning B. Inte ens 10% av de anställda på avdelning B tränar mer än 6 timmar. Det stämmer. Så jag tänkte på att hålla ett sportevent som vem som helst kan delta i. Det är en bra idé. Det skulle ge de anställda en bra chans till att interagera med varandra också. Jag lämnar det till dig. Okej, jag ska göra mitt bästa. En manlig och en kvinnlig student pratar om volontärverksamheter. Vilka aktiviteter kommer de gå med i? Jag hörde att vi kommer gå med i en volontärverksamhet och skriva en rapport om det i den här klassen. Vi kan välja vilka aktiviteter som helst som vi är intresserade av, eller hur? Vad tänker du göra? Jag har inte bestämt mig än. Jag är intresserad av välfärd och jag vill även interagera med andra. Har du valt den? Inte än. Jag är intresserad av miljöfrågor, så jag letar efter en aktivitet som naturvårdsgrupper. Som att plocka upp skräp? Ja, det är också okej. Men jag skulle föredra gruppaktiviteter före individuella. Kanske en där jag kan få lite ledarskapserfarenhet. Okej. Jag känner någon som jobbar i en grupp som planterar träd med barn. Är du intresserad? Ja, det låter perfekt. Det är också ett bra tillfälle att umgås med barn. Vill du göra det med mig? Kanske. Men jag skulle helst vilja prova något relaterat till välfärd. Jag skulle vilja hjälpa äldre och funktionshindrade. Åh, min mamma hjälper äldre grannar med personlig omsorg. Vill du hjälpa till? Ja, det vill jag. Vilka aktiviteter kommer det gå med i? En manlig och en kvinnlig student pratar om volontärverksamheter. Vilka aktiviteter kommer det gå med i? Jag hörde att vi kommer gå med i en volontärverksamhet och skriva en rapport om det i den här klassen. Vi kan välja vilka aktiviteter som helst som vi är intresserade av, eller hur?
Vad tänker du göra? Jag har inte bestämt mig än. Jag är intresserad av välfärd och jag vill även interagera med andra. Har du valt den? Inte än. Jag är intresserad av miljöfrågor, så jag letar efter en aktivitet som naturvårdsgrupper. Som att plocka upp skräp? Ja, det är också okej. Men jag skulle föredra gruppaktiviteter före individuella. Kanske en där jag kan få lite ledarskapserfarenhet. Okej. Jag känner någon som jobbar i en grupp som planterar träd med barn. Är du intresserad? Ja, det låter perfekt. Det är också ett bra tillfälle att umgås med barn. Vill du göra det med mig? Kanske. Men jag skulle helst vilja prova något relaterat till välfärd. Jag skulle vilja hjälpa äldre och funktionshindrade. Åh, min mamma hjälper äldre grannar med personlig omsorg. Vill du hjälpa till? Ja, det vill jag. En stormarknadschef pratar med sina anställda. Hur ska de arrangera brödet? Våra nya ostbröd säljer inte så bra, eller hur? Nej, kanske eftersom det var på den översta hyllan. Ja, det kanske är för högt för gamla människor. Det kan antagligen inte ens se dem. Så vad sägs om att sätta dem på mittenhyllan? Låter bra. Det blir det första de ser när de kommer in i affären. Och kan vi inte sätta en röd duk på hyllan så att de vet att det är vårt nya bröd? Visst. Då måste vi flytta croissangerna någon annanstans. Jag tycker vi borde sätta den populäraste varan överst på hyllan. Den kommer att sälja väl även om den inte är enkel att se. Det måste bli den franska limpan då. Och vad sägs om att placera dem i en korg för att få dem att sticka ut? Bra idé. Så gör vi. Så croissanterna får vara nederst. Kan du pröva att sätta dem där? Vad tycks? Ser bra ut. Då får vi se om det får någon effekt på försäljningen nästa vecka. Hur ska de arrangera brödet? En stormarknadschef pratar med sina anställda. Hur ska de arrangera brödet? Våra nya ostbröd säljer inte så bra, eller hur? Nej, kanske eftersom det var på den översta hyllan. Ja, det kanske är för högt för gamla människor. Det kan antagligen inte ens se dem. Så vad sägs om att sätta dem på mittenhyllan? Låter bra. Det blir det första de ser när de kommer in i affären. Och kan vi inte sätta en röd duk på hyllan så att de vet att det är vårt nya bröd? Visst. Då måste vi flytta croissangerna någon annanstans. Jag tycker vi borde sätta den populäraste varan överst på hyllan. Den kommer att sälja väl även om den inte är enkel att se. Det måste bli den franska limpan då. Och vad säger som att placera dem i en korg för att få dem att sticka ut? Bra idé. Så gör vi. Så croissanterna får vara nederst. Kan du pröva att sätta dem där? Vad tycks? Ser bra ut. Då får vi se om det får någon effekt på försäljningen nästa vecka. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. En man och en kvinna pratar om banker. Vilken bank kommer kvinnan välja? Jag funderar på att öppna ett nytt bankkonto eftersom jag kommer börja på ett extra jobb. Vilken bank tycker du är bra? Tja, det beror på vad du letar efter. Till exempel, både bank A och bank B har många filialer och bankomater. Så det är väldigt smidigt när det kommer till att göra pengartransaktioner. Men bank A tar ut en avgift varje gång jag använder deras bankomater. Bank B låter mig använda deras bankomater utan avgift under dagtid på veckodagar. Jag förstår. När vi ändå pratar om uttagsavgifter. Bank C är alltid gratis, även om det inte har så många bankomater. Jaha. Men jag gillar inte riktigt att det inte har så många bankomater. Förresten,
Bank D är bäst när det kommer till högst räntesatser. Är de? Men jag planerar att använda det här bankkontot enbart för pengarna jag får från mitt extra jobb. Och jag planerar inte att sätta in så mycket pengar på det. Då borde du välja den med många bankomater och låga avgifter. Okej, tack för ditt råd. Vilken bank kommer kvinnan välja? En man och en kvinna pratar om banker. Vilken bank kommer kvinnan välja? Jag funderar på att öppna ett nytt bankkonto eftersom jag kommer börja på ett extra jobb. Vilken bank tycker du är bra? Tja, det beror på vad du letar efter. Till exempel, både bank A och bank B har många filialer och bankomater. Så det är väldigt smidigt när det kommer till att göra pengartransaktioner. Men bank A tar ut en avgift varje gång jag använder deras bankomater. Bank B låter mig använda deras bankomater utan avgift under dagtid på veckodagar. Jag förstår. När vi ändå pratar om uttagsavgifter. Bank C är alltid gratis, även om det inte har så många bankomater. Jaha. Men jag gillar inte riktigt att det inte har så många bankomater. Förresten, bank D är bäst när det kommer till högst räntesatser. Är de? Men jag planerar att använda det här bankkontot enbart för pengarna jag får från mitt extra jobb. Och jag planerar inte att sätta in så mycket pengar på det. Då borde du välja den med många bankomater och låga avgifter. Okej, tack för ditt råd. En man och en kvinna planerar sin sightseeingtur. I vilken ordning kommer det gå runt staden? Vilken rutt ska vi ta imorgon? Jag skulle vilja gå till museet, slottet och observatoriet. Jag vill köpa lite souvenirer på vägen också. Museet är öppet från 8 till 6. Slottet är öppet från 9 till 4. Sen verkar observatoriet vara öppet från 9 på morgonen till 9 på kvällen. Slottet har en guidad tur 2 gånger om dagen med start klockan 12 och klockan 2. Jag vill gå på en av dem. Jag tror du måste boka den turen i förväg. Kan du kolla det på internet? Ja. Åh. Den som börjar klockan 12 är redan fullbokad. Skulle det vara okej att boka den från klockan 2? Visst. Vi kan gå dit efter lunch. Så vad vill du gå först? Museet eller observatoriet? Jag skulle tycka det var underbart att få se nattutsikten. Vad säger som att stanna i slottet till klockan 4 och sen gå till observatoriet efter skymningen? Bra idé. Okej, då äter vi lunch på restaurangen på museet. Sen kan vi souvenirshoppa innan slottsturen börjar. Visst, det låter som en perfekt plan. I vilken ordning kommer det gå runt staden? En man och en kvinna planerar sin sightseeingtur. I vilken ordning kommer det gå runt staden? Vilken rutt ska vi ta imorgon? Jag skulle vilja gå till museet, slottet och observatoriet. Jag vill köpa lite souvenirer på vägen också. Museet är öppet från 8 till 6. Slottet är öppet från 9 till 4. Sen verkar observatoriet vara öppet från 9 på morgonen till 9 på kvällen. Slottet har en guidad tur 2 gånger om dagen med start klockan 12 och klockan 2. Jag vill gå på en av dem. Jag tror du måste boka den turen i förväg. Kan du kolla det på internet? Ja. Åh. Den som börjar klockan 12 är redan fullbokad. Skulle det vara okej att boka den från klockan 2? Visst, vi kan gå dit efter lunch. Så vad vill du gå först? Museet eller observatoriet? Jag skulle tycka det var underbart att få se nattutsikten. Vad säger som att stanna i slottet till klockan 4 och sen gå till observatoriet efter skymningen? Bra idé. Okej, då äter vi lunch på restaurangen på museet. Sen kan vi souvenirshoppa innan slottsturen börjar. Visst, det låter som en perfekt plan.
En kvinna som arbetar för designavdelningen pratar med sin kollega från forskning- och utvecklingsteamet. Välj de korrekta produktförpackningarna. Vi skulle vilja att du designade förpackningen till våra nya chokladprodukter. Vi planerar en dubbel produktlansering. En är en söt choklad som innehåller 30% kakao och den andra är bittersöt med 80% kakao. Jag förstår. Så vill vi att bokstäverna 30% och 80% ska sticka ut? Ja, kanske vi kan ha dem i mitten av förpackningen. Eller använda andra färger. Okej. För den söta chokladen. Vad säger som att använda en röd kartong med svarta bokstäver som säger 30%? Och för den bittersöta kan vi använda en svart kartong med röda bokstäver som säger 80%. Eller vad säger som att använda guldtext på båda? Jag tror det bättre skulle framhäva den lyxiga imagen. Bra idé. Jag tycker också att vi ska rama in bokstäverna med vitt för att göra dem tydligare. Angående layouten på designen skulle det vara okej att skriva kakao i det övre vänstra hörnet och sen en bild av chokladen i mitten och kakaoprocenten längst ner till höger. Ja, och var snäll och använd ett större teckensnitt för procenttalet. Jag skulle också vilja att det stod i en annan typsnittstil än produktnamnet och se till att göra den fet. Jag förstår. Vi kommer skicka ett mejl till dig om när förpackningarna är klara. Till när behöver du dem? Om möjligt, skulle du kunna göra dem i slutet av den här veckan? Slutet av den här veckan? Okej, vi ska göra vårt bästa. Välj de korrekta produktförpackningarna. En kvinna som arbetar för designavdelningen pratar med sin kollega från forskning- och utvecklingsteamet. Välj de korrekta produktförpackningarna. Vi skulle vilja att du designade förpackningen till våra nya chokladprodukter. Vi planerar en dubbel produktlansering. En är en söt choklad som innehåller 30% kakao och den andra är bittersöt med 80% kakao. Jag förstår. Så vill vi att bokstäverna 30% och 80% ska sticka ut? Ja, kanske vi kan ha dem i mitten av förpackningen. Eller använda andra färger. Okej. För den söta chokladen. Vad säger som att använda en röd kartong med svarta bokstäver som säger 30%? Och för den bittersöta kan vi använda en svart kartong med röda bokstäver som säger 80%. Eller vad sägs om att använda guldtext på båda? Jag tror det bättre skulle framhäva den lyxiga imagen. Bra idé. Jag tycker också att vi ska rama in bokstäverna med vitt för att göra dem tydligare. Angående layouten på designen skulle det vara okej att skriva kakao i det övre vänstra hörnet och sen en bild av chokladen i mitten och kakaoprocenten längst ner till höger. Ja. Och var snäll och använd ett större teckensnitt för procenttalet. Jag skulle också vilja att det stod i en annan typsnittstil än produktnamnet. Och se till att göra den fet. Jag förstår. Vi kommer skicka ett mejl till dig om när förpackningarna är klara. Till när behöver du dem? Om möjligt, skulle du kunna göra dem i slutet av den här veckan. Slutet av den här veckan? Okej. Vi ska göra vårt bästa. Cafébiträden pratar om försäljningen. Välj diagrammet de tittar på. Vi hade bra försäljning från december till februari. Ja, de varorna i begränsad upplaga gick bra. Men jag är ledsen att den nya produkten vi lanserade i mars inte sålde bra och drog ner hela försäljningen för den månaden. Vi hade långsam försäljning i oktober och mars. Generellt gick försäljningen stadigt uppåt, men oktobers försäljning var de värsta siffrorna på den andra halvan. Du förstår, vi hade en konkurrent som öppnade upp sitt café i grannskapet i oktober och det lurade till sig våra kunder i början. Jag är lättad att se att våra kunder kommer tillbaka. Ja,
och man kan se att över hälften av våra kunder är kvinnor mellan 20 och 40 år. Det betyder att vi måste komma på nya kampanjidéer för att fortsätta få de kunderna att komma. Förutom våra normala kaffeprodukter kan vi försöka att erbjuda fler smårättsalternativ. Ja, men ungefär 20% av våra kunder är män mellan 20 till 40 år. Så vi måste tänka på erbjudanden som lockar dem också. Jag förstår. Till exempel en gratis wifi-service är kanske bra för affärsmän. Okej, vi tänker på det. Välj diagrammet de tittar på. Cafébiträden pratar om försäljningen. Välj diagrammet de tittar på. Vi hade bra försäljning från december till februari. Ja, de varorna i begränsad upplaga gick bra. Men jag är ledsen att den nya produkten vi lanserade i mars inte sålde bra och drog ner hela försäljningen för den månaden. Vi hade långsam försäljning i oktober och mars. Generellt gick försäljningen stadigt uppåt. Men oktobers försäljning var de värsta siffrorna på den andra halvan. Du förstår, vi hade en konkurrent som öppnade upp sitt café i grannskapet i oktober och det lurade till sig våra kunder i början. Jag är lättad att se att våra kunder kommer tillbaka. Ja, och man kan se att över hälften av våra kunder är kvinnor mellan 20 och 40 år. Det betyder att vi måste komma på nya kampanjidéer för att fortsätta få de kunderna att komma. Förutom våra normala kaffeprodukter kan vi försöka att erbjuda fler smårättsalternativ. Ja, men ungefär 20% av våra kunder är män mellan 20 till 40 år. Så vi måste tänka på erbjudanden som lockar dem också. Jag förstår. Till exempel en gratis wifi-service är kanske bra för affärsmän. Okej, vi tänker på det. En man reklamerar en produkt han köpt online. Vad ska han byta? Ja, det här är kundsupporten. Ursäkta mig, jag har precis fått min vara levererad. Men det är inte vad jag beställde. Vi är ledsna. Vad är det exakt som är fel? Jag beställde en jacka med 3 knappar, men den jag har fått har bara 2. Jag förstår. Det måste vara en felaktig modell. Vi är jätteledsna för det. Vi kommer byta den direkt, så skulle du kunna återsända den till oss med mottagarfrakt? Ja, och den här tröjan såg annorlunda ut från den jag såg på er hemsida. Den är inte vad jag föreställde mig, så jag vill lämna tillbaka den också. Vad är annorlunda? Jag trodde det var en t-shirt utan krage, men det visade sig vara en polo med krage. Jag förstår. Har du redan klippt av prislappen? Ja, det har jag. Men den är verkligen inte som den verkade vara på bilden. Kan jag fortfarande lämna tillbaka den? Herrn, vi har den här tröjan både med och utan kragen. Vår data visar att du har valt den med. Jaså? Då måste jag ha klickat på fel produkt. Vi kan byta en produkt så länge prislappen sitter kvar. Men det blir svårt att göra det om det redan är avklippt. Jag förstår. Så kan du bara byta jackan då, tack. Självklart. Igen, vi är jätteledsna för besväret. Vad ska han byta? En man reklamerar en produkt han köpt online. Vad ska han byta? Ja, det här är kundsupporten. Ursäkta mig. Jag har precis fått min vara levererad. Men det är inte vad jag beställde. Vi är ledsna. Vad är det exakt som är fel? Jag beställde en jacka med 3 knappar. Men den jag har fått har bara 2. Jag förstår. Det måste vara en felaktig modell. Vi är jätteledsna för det. Vi kommer byta den direkt, så skulle du kunna återsända den till oss med mottagarfrakt? Ja, och den här tröjan såg annorlunda ut från den jag såg på er hemsida. Den är inte vad jag föreställde mig, så jag vill lämna tillbaka den också. Vad är annorlunda?
Jag trodde det var en t-shirt utan krage, men det visade sig vara en polo med krage. Jag förstår. Har du redan klippt av prislappen? Ja, det har jag. Men den är verkligen inte som den verkade vara på bilden. Kan jag fortfarande lämna tillbaka den? Herrn, vi har den här tröjan både med och utan kragen. Vår data visar att du har valt den med. Jaså, då måste jag ha klickat på fel produkt. Vi kan byta en produkt så länge prislappen sitter kvar. Men det blir svårt att göra det om det redan är avklippt. Jag förstår. Så kan du bara byta jackan då, tack. Självklart. Igen, vi är jätteledsna för besväret. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Do you know how to say, I love you in Swedish? In this lesson, you'll learn three different ways to say it. Let's start with how to express your feelings to your loved one. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Or, if you want to explain those butterflies in your stomach, you can say Jag är förtjust i dig. Jag är förtjust i dig. Jag är förtjust i dig. And when you feel that I love you is not enough, you can say Ord kan inte beskriva min kärlek till dig. Ord kan inte beskriva min kärlek till dig. Ord kan inte beskriva min kärlek till dig. You just learned three different ways to say I love you in Swedish. In this lesson, we learned some of the most common greetings used in Sweden. Är ni redo? Are you ready? Så låt oss börja. So let's start. The most commonly used informal greeting is Hej. Hej. Hej means hi. We use it when we meet people. We can use this greeting with anyone. Yet, it isn't the only way to greet someone. We also have hallå. Hallå. Which means hello. And more time-specific greetings like god dag. God dag. Literally, god dag means good day. As a rule of thumb, we can use god dag only during the daytime, from morning until evening. During the evening, we say god kväll. God kväll. Kväll is Swedish for evening. So god kväll means good evening. Finally, in the morning we say god morgon. God morgon. This means good morning. However, instead of god dag and god kväll, it's much more common to just use hej. God morgon, on the other hand, is still the most common phrase to use in the morning. When saying goodbye, we say hej då. Hej då. When parting for a long time, we often add ha det bra. Ha det bra. Which means be well. Finally, in Swedish, we have an expression meaning see you soon that can be considered both formal and informal. Vi ses. Vi ses. Now you can greet people in many different ways in Swedish. Let's review them all again. When meeting friends or someone we don't know, hej. There also is hallå. In the morning, god morgon. During the day, god dag. And in the evening, god kväll. When leaving, we say hej då. When leaving, but want to imply see you soon, vi ses. To which we sometimes add ha det bra or be well. It's easy, isn't it? Now it's time for Elin's insights. In formal situations, Swedish people commonly greet each other by shaking hands. However, if we meet someone we are very friendly with, we hug. Swedish people are generally shy and might not take the initiative to hug. But don't be afraid to do it. It's always appreciated. Want to speak real Swedish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at swedishpod101.com. In this lesson, we're going to learn how to use ursäkta mig, in other words, when apologizing in Swedish. We use ursäkta mig in formal situations, such as when we are ordering something in bars or restaurants.
For example, ursäkta mig, en kaffe tack. Excuse me, a coffee please. We can also use it when asking a question. Ursäkta mig, var är toaletten? Excuse me, where is the toilet? The common way to say excuse me is ursäkta mig. Ursäkta mig. Just like ursäkta mig, we can use förlåt when apologizing for an action. Förlåt means I'm sorry. Förlåt. You can also hear some Swedes say sorry, which is a loan word from English, and it's often used as a quick apology amongst friends. Both of these phrases can be used for either excuse me or I'm sorry. But if you really want to apologize for something, it might be better to use the word förlåt. The phrase förlåt, jag är jätteledsen för det, means I'm really sorry about that. This can be used in both formal and informal situations. Förlåt, jag är jätteledsen för det. First we have the familiar förlåt. Next we insert a Swedish pronoun for I, jag. Then är, which means am. Followed by ledsen, which means sad. Again, you can see the use of the word jätte in front of an adjective, just like in lesson 2. Finally, we have the phrase för det, meaning about that. Förlåt, jag är jätteledsen för det. Now it's time for Elin's insights. In Sweden, if you accidentally bump into someone, you might not get any response. But to be polite, we either say ursäkta mig or förlåt. You can also use these phrases when you want to say, sorry, can you repeat what you just said? Do you know how to say thank you in Swedish? In this lesson, you'll learn 3 different ways to say it. Let's start with the easiest one. Tack. Tack. Another way to say thank you is tack så mycket. Tack så mycket. Finally, here's a third way to express your gratitude. Tackar. Tackar. Okay, let's wrap up this lesson by recapping what we've learned. Tack. Tack. Tack så mycket. Tack så mycket. Tackar. Tackar. Well done. You just learned 3 different ways to say thank you in Swedish.